Då säger vi varmt välkomna till 352. Vi är glada att Johan har stannat kvar och är med oss för andra veckan i rad. En vecka till, vi gasar på. Ja, härligt. Johan Israelsson, för er som då kanske inte lyssnade förra veckan eller tittade förra veckan och inte har någon aning vem Johan är, så är ni inte tillräckligt pålästa. Och då kan ni gå in på fotbollskanalen och läsa hans blogg bland annat. Och så noterade vi att Stocksund åkte på en tung poängtapp borta mot Hudiksvall. Det var nära seger där. En man mindre på grund av rött kort i 90 minuter nästan. Mm. Men Hudiksvall på något konstigt sätt får in en boll i 90 plus 6. Så det var en tuff resa för Balsland och grabbarna hem från Hudiksvall. Det var jobbigt. Och så var det ju brorsan i stökig match i Norge. Där fick jag läsa mig till hans namn. Alexander Melgaris i Lilleström. Som tog en supporterflagga och satte på mittplan efter att de hade tvålat dit brorsans lag då, Erik Isasons Vålerenga. Tog ju hus i helvete. Det var ju pitch invasion och bråk bland supportrar. Och så fick Jörgen Lennarsson då, som tränade Lillström, frågan så här, vad säger du om Alexanders agerande här? Och så, det var kanske inte smartast han har gjort i karriären. Nej, vinna med... Det var som en sån här Sparta-grej. Liksom, så att... Ja, jag missade efterspelet där. Men vinna 3-0 på Vålerengas arena i ett sånt derby. Det svider lite som supportrarna. Och sen få den på liksom, att de tar över borgen. Det var nog jobbigt. För. Men något, apropå att springa in med flagga. Det coolaste när det gäller det. Då kan väl alla gå in och kolla på YouTube. Det är ju Graham Souness när han är Galatasaray. Mm. Som, ja, den är helt galen. Tar en Galatasaray. Det är ju en rejäl flagga också. Och, jättestor flagga. Ja. Och bara hugger ner på mittplan, och det är ju derby där i Istanbul. Och det är ju, ja, det är helt bisarrt. Ja, galet. Tänk om Tankovic skulle göra något sånt på Friends Arena på söndag. Där går det att göra, för att det är ju naturgräs. Ja, exakt. Ja. Men här gick det också, för det, jag tror att det var konstgräs. Ja, han hittade något hål där mitt och dunkade ner den på, så är på YouTube-slingen. Flytta på lite plast och grejer. Så. Sprinklas inte. Ja, exakt. Lyfter locket och trycker ner. Men om vi nu kan prata norsk fotboll, så kan vi faktiskt prata... 3-5-2-derbyt. Ja, precis. Det var ju derby i division 6, 3-5-2-derby. Noahs Ljungbacken över klasslaget från Lidingö mot arbetarlaget Sand. Arbetarlaget, är det högst medelinkomst spelarna i det laget? Nej, det tror jag faktiskt Handelshögskolans... Ja, kanske. De tjänar pengar som fan. Mm. Och sponsrar av Royal Bank of Scotland. Mm. Men, men det blev ju en härlig seger, får man då säga, för Noahs gäng 1-0. Välförtjänt. De var ju klart bättre laget sett över 90 minuter. Nu vet jag att en del i Samp som tycker att 1-1 hade varit rättvist och så. Men Ljungbacken då, som de här heter, var ju, de hade ju bättre chanser, bättre spel. Plus att de hade några spelare som var faktiskt spelade lite för långt ner i divisionerna, tycker jag nog. Det är lite fusk. Och sen så... Men ni har ju Marcus Johannesson, Enrico. Enrico mållös, var med och lirade, eller? Ja, och skadad. Så att han baksida lår, så han kunde inte springa ordentligt. Startade ni alltså med dig och Enrico på topp? Ja, det är korrekt. Alltså... Det är korrekt. Det är mäktigt. Vad tror du Enrico tänker när han står där? Han var... avspark när han ser dig. Jo, fan, vi stod och pratade lite, vi surrade lite grann. Det är du bra på, surra. jag gör mig bättre faktiskt på kant när jag får springa. Ja. Liksom. Men nu vill man ju veta om du och Noah hade några duster. Ja, det ska jag berätta. Och han blev lite irriterad, för jag sa ju det till honom. Det här kommer jag ta upp på tisdag, så dyker jag inte upp här. Det var ju helt plötsligt när vi inser att okej, vi går mot samma boll här. Och jag är först in i situationen. Sen börjar han skava som fan på hälsena och greja och försöker göra sin grej. Ganska lätt flyttar man på Noah så. Och sen så spelar man fram Enrico, och så blir det en hörna utav det hela. Men då vände jag mig om och sa så här: Noah, du vet att du kommer få höra det här. Han bara, jag muttrar någonting och så, ja. Men skitsamma, det var ju en kul match, men de var bra. Deras nummer 24, Anton tror jag han heter, bäst i deras lag, defensiv mittfältare. Så att de var duktiga. Bra målvakt har de också. Ja. Så att härligt, de är obesegrade, de rullar på och vi får ta nya tag i Samp. Mm. Det var ju även en
någon lyssnare, tittare till 3-2 ja, som var på plats. Ja, det är mäktigt. Svincoolt. Det var ju några som hade lyssnat på, och, på podden och tagit sig ner. Det var en kille så, som är fotograf som satt och fotade hela matchen och har lagt upp lite bilder. Så det finns... Fin bild där på dig och Noah. Det var den andra duellen då, er emellan. Bollen dök aldrig upp. Nej, okej. Ni bara hoppade. Ja, vi bara stod där. Ja. Ni såg kameran. Ja, så att, ja, det var cool i alla fall. Ja. Men det var ingen boll som sagt i närheten. Det har jag märkt till. Nej, jag tror att den gick över oss. Ja, ja. Mm. Så. Men Noah, faktiskt måste jag ändå säga. Han säger att han är vänsterfoten. Men jag skulle säga att han är tvåfotad mer eller mindre. Duktig. Vad kör han på för positioner? Han var ju, de körde ju tre... centrala, så han var en av pocket-spelarna där. Hittade fickorna där. Ja, det gjorde han. Bra spelförståelse så, tycker jag. Utförandet sen var... Nej, bra också. Han är duktig. Kul. Bra kille. Ödmjukt är det fint. Ja. Han är inte här. Nej. Nej. Så är det. Innan vi går in på matcherna som har spelats så fortsätter det ju att hända grejer utanför planen och runt om på läktarna när det gäller just polisen. Och den här nya satsningen mot att få bort bengaler till, ja, till vilket pris som helst verkar som. Igår så skrev ju Sportexpressen så här att, som hade tagit del av en... något inrikesbeslut underskrivet av polisen. Inriktnings. Korrekt. Där då alltså arrangörens vakter ska ingripa på läktare där pyrotekniska pjäser används. Dessutom kan klubbarna tvingas att sektionera om sina ståplatsläktare. Det kan bli tal om att till och med stänga av kortsidor och sådär. Och då säger Mats Enqvist som är generalsekreterare hos SEF, svensk elitfotboll alltså, bland annat. Det här är en väldigt stark riktningsförändring och vi är väldigt oroade över vart det här tar vägen. Sen såg man till exempel igår, bara så här, det är inte bara initierade fotbollssupportrar som reagerar på det här. Vi har ju Mats Enqvist som är starkt frågasättande till det här. Även de som är säkerhetsansvariga i många storklubbarna. Vi såg till exempel igår Hammarby spelare hade på sig t-shirt där de tog tydligt liksom stod på sidan med supporterna och verkligen så här markerade vad de tycker i den här frågan. Det verkar aldrig ta slut där riktigt. Och när kommer det ta slut? Jag förstår inte riktigt vad som föranleder den här hetsjakten som den då är på supportrar och då i synnerhet de som står på kortsidan. Det senaste som har hänt nu tycker jag är ganska förvånande. Bara för några dagar sedan så gick Mats Enqvist ut och sa att vi har haft ett väldigt konstruktivt möte med polisen och supportergrupperingarna och kan hoppas att de skulle kunna komma längre fram på det. Men om vi backtrackar lite grann så var det i förra året så pratades det ju väldigt mycket om att alltså den svenska modellen lite grann om hur samverkan ändå har sett ut mellan supportrar och SEF och sen polis. Och då med SEF så pratar jag givetvis om klubbarna och att det ändå har varit ett framgångsrecept där folk runt om i Europa har tittat på det sätt som vi gör. Sverige initierade också det som har funnits i Tyskland med SLOs och att det har slagit väl ut och att många klubbar så här från att vara en projektgrej där de fick pengar för har ju cementerats för att det har varit en bra väg att gå för att liksom, ökad förståelse. Men det som håller på att hända nu känner jag håller på att spåra ur fullständigt. Det har inte varit stökigt på läktarna den här säsongen överhuvudtaget. Det har inte varit den stöket runt arenorna som jag sett kanske för ett gäng år sedan. Utan det har varit en bra miljö skulle jag vilja säga. Men som just nu faktiskt liksom hela balansen rubbas av polisens bizarra fokus på att kliva in och faktiskt försöka liksom få bukt på ett problem som inte är så stort egentligen i dagsläget. Mm. Det började ju redan med ståplatsreducering som det pratades om. Det var ju ett steg. Och sen så kom OH-flaggor och nu kommer det här. De kommer inte ge sig. Nej, och det är det jag säger. Och då frågar man, vad kommer det sluta? Jag tror att det kommer att sluta i någon form av tragedi. Alltså det, är bara det kommer ju sluta i en clash. Ja, men och inte bara det, utan vi går emot... Alltså det är liksom,
det blir ju bara alltså, avståndet mellan polisen och de som är runt fotbollen ökar hela tiden. Mm. Och de som går på fotbollen har ju ett helt tappat förtroende för polismyndigheten. Och det i sig gör ju att, liksom, att det blir en mer konfrontativ miljö mellan de olika. Jag tror ju att poliserna som kommer dit kommer vara mer uppjagade och spända och rätt många som är där. Jag är rädd för att någon blir ihjälslagen. Mm. Och det är inte en polis som det kommer drabba, utan det är en vanlig jag hade kunnat förstå till viss del att polisen går hårt mot hårt om det hade varit så att vi hade haft massvis med upplopp i samband med stormatcher. Det har varit, de senaste åren har det varit kaos. Det går inte att spela de här matcherna. Det är folk som springer in på planen hela tiden och det är slagsmål på läktarna. Folk kastar bengaler som att det vore godis och överallt. Och så här. Så har det inte varit. Så säger till och med polisen själva, det är lugnare nu än det har varit tidigare. Så att det här är ju liksom ett historiskt usel spelförståelse från polismyndigheten att gå in. För att det de pratar om, jag tror att man som utomstående kan tänka sig att det är så att det är liksom det är en krigsscen när du går på fotboll. För att annars, varför ställer de till med det här? För att ställa till med så här mycket tjafs och att det blir så mycket hat vänt mot polisen för en del bengaler som tänds. Jag vet, Hammarbys vd var ju ute nu och så att de senaste åren har kanske tänds 100 000 bengaler på allsvenska arenan. Det har inte hänt någonting. Så här, det är inte tillåtet. Men återigen, det är ett sånt litet problem. Och alltså risken är ju... Jag menar, det kan låta raljant, och så här, men du kan jämföra med andra grejer. Det är större risk. Alltså, stäng ner allting då. Låt inte folk gå ut. Det sjuka är att det bara är bengaler i samband med fotbollsmatcher. Mm. Bengaler endast på musikfestivaler så kan det dyka upp bengaler. Det var bengaler som drogs igång på Elitloppet på Solvalla. Då borde det vara exakt samma fokus från polisens sida och att vakter ska skriva upp där. Nej, men det är bara mot fotbollen. Jag känner ju mer och mer att det här är ju inte en bengalfråga. Nej, utan det här är det en attack mot en kultur som de vill slå sönder. Ja. Och det, en kultur det, just, som är väldigt fungerande just nu. Ja, eller så här, just nu så kan jag säga att svensk supporterkultur har aldrig varit under så hård attack som nu. Och jag känner någonstans att det är viktigt för alla att släppa sina lagtillhörigheter och på något sätt stå upp för den fotbollen och fotbollskulturen vi vill ha. Och alla spelare alltihopa säger att anledningen till att man kommer till Sverige är ju inte för att få spela på plast, utan det är ju för att man vill uppleva den här kulturen som är, läktarkulturen. Och den måste vi på något sätt försöka värna runt det hela. Och jag håller med dig. Alltså, bangers var ett jävla sattyg kan jag tycka när de kastades in. Men bengalerna har ju inte varit det problemet som är. Nej, och jag tycker att så här... Och sen som Enable och all typ av forskning och erfarenhet runt det här pratar ju om att... För att om man då tycker att... Jag har sagt det tidigare också, jag är helt inne på det handlar inte om bengalerna. Det är makten som försöker släcka en kultur. Och vi har sett det i andra sammanhang genom åren tidigare och så där. Men... Om det nu skulle vara bengalen, alltså att dialogen är ju vägen framåt här. Det visar ju allting. Och sen kommer de tillbaka med de här, det är kemisk lunginflammation, det är livsfarligt. Och då refererar de ju till ett test i liksom en bunker och så här. Och då vet jag också att Hammarbys vd är bra. Men vi kanske ska dega då, det lär väl kosta det. Men vi kanske ska ställa 100 pers på en tom Tele2 arena. Och så gör vi mätningen, för det är där mätningen ska göras. Om vi nu ska liksom börja tjafsa om de här... testerna som har gjorts, men det är också på en jävla dagisnivå. Det handlar ju om att de, liksom, de vill gå hårt mot hårt. Och jag hoppas bara att de får att vem den är eller vilka den är, tar tag i det här nu och sätter sig ner och snackar med allihopa. För att jag tror också, precis som du David, det kommer sluta med ett helvete där. Ja, och sen är det problemet att jag tror att kanske om man följer lagboken exakt som de lutar sig mot när det gäller hur sektionsindelningen är på en ståplatsläktare, så är det ju att folk får en biljett och då ska man egentligen hålla sig vid den. Det är ju det som har hänt i England och därför vi kan säga att vad tråkigt har blivit på de engelska läktarna. Mm. Och att om något skulle hända så måste polisen kunna gå in där eller några vakter kan gå in där. Men nu tycker de att folk buntar ihop sig och då är det helt omöjligt att komma åt någonting. Men å andra sidan så har det varit så i, jag vet inte hur många år, att folk har stått på det sättet runt en ståplatsläktare i Sverige, i Tyskland, i Polen, i Frankrike. Alltså,
i Sydamerika. Så står folk runt på sina läktare. Och de enda gångerna det har blivit problematiskt runt det här, det är ju när dels att de har släppt in för mycket folk på en läktare, alltså Hillsborough. Eller en läktarkatastrof då runt Heysel stadion. Det är ju de gångerna man faktiskt kan ta på att det har blivit för mycket. Men då är det ju andra faktorer som har ställt till det. Men det är ju aldrig så att någon har råkat illa ut för att folk inte står exakt på sitt numrerade plats. Så att jag vet inte riktigt vad de vill åt och vad de vill åstadkomma runt det här. Och vad liksom, när polisen sitter och säger så här, okej, vad har vi för målbild med det här? När är de nöjda? Är det när de har stängt ståplatsläktarna? När de har stängt kurvorna? När alla sitter ner? När folk inte har någon tifoverksamhet? Och det är tomt på arenan. Alltså, då tror man, jag vet inte. Ja, men det är väl deras dröm. Det är väl att alla sitter att ner precis som de gör i England. Ja. Och du kan ta ett passfoto på varenda en. Så fort någon ställer sig och skriker att skriker domarjävel så åker ut. Mm. Men problemet är att och det vet ju alla här och alla som lyssnar och tittar också. Men det funkar i England för att de erbjuder, om inte den bästa, så den näst bästa ligan i världen. Den här ligan har inte det. Ja, fast de själva där pratar med om att det blev en uppryckning när till exempel Crystal Palace började ställa sig. Ja. Nu börjar de med England prata om att tillåta stående publik och en ståplats. Ja, de går ju tillbaka till det. De tittar ju på stora ögon på vår läktarkultur och Tyskland och annat. De vill ju bort från det där liksom. Så att vi ska inte gå deras väg, för det kommer att, vi har ingen fantastisk produkt att falla tillbaka på, utan det är supporterkulturen som är det finaste med allsvenskan. Och det är därför spelare vänder hem. Och det är underbart att se spelarna som igår Hammarby med t-shirt där. Det är underbart i alla intervjuer. Ni såg att Pontus Jansson la ut en, om det var Instagram eller Twitter, där han liksom bara spydde på polisens nya regler, och Milosevic var väldigt tydlig med hur han berättar när han kommer till Nottingham och visar liksom YouTube-klipp på vilken fantastisk kultur vi har, och alla blir helt fascinerade. Så att det är jättebra att inte bara supportrarna står upp, utan även klubbarna, Kindlund och tidigare spelare. Det hade varit en sak om folk runt fotbollen hade pratat om att det är ett stort problem och att man behöver hjälp från ordningsmakten för att lösa någonting. Men det har ju varit tvärtom. Det har varit bra relation mellan klubbar och supportergrupperingarna under ganska lång tid nu. Och att det är väl klart att jag har blivit förbannad någon match när AIK har till exempel då tryckt på och sen så är det 50 personer drar igång bengal och så bryter de spelet och så tappar AIK det momentumet. Mm. Då kan jag säga, men vad fan, ser ni inte vad ni gör nu? Men det har ju varit en annan typ av diskussion och där jag kan känna att det har varit onödigt och dumt och att de liksom förstör rytmen och faktiskt förstör för laget och så. Men det är ju ett AIK-problem. Det är ju ett problem som AIK får lösa. Alltså, när jag säger att AIK så är det ju supportrar och klubb och alltihopa. Behöver ju inte att folk går in och slår varandra på näsan eller slår folk på näsan med betong med. Eller hotar med att bryta fingrar. Nej, exakt. Jag tänkte på det du sa när spelare vänder hem. Lite uppfriskande om någon spelare hade sagt jag vänder hem faktiskt för att det är så fina konstgräsplaner här på Allsvenskan. Den kommer ju. Simon Strand, det funkade inte på gräs. Simon Strand sa ju faktiskt i intervju efter Kalmarmatchen. Efter Kalmarmatchen. Att på något sätt, ja, det kanske är så att vi inte är vana vid att spela på gräs. Elfsborg har ju tragisk statistik senaste åren just på gräs. Och då undrar man Vi kanske kommer till det infekterad och tröttsam fråga kanske, men man kommer tillbaka till den. Ska jag ändra det hålla nu? Jag vet inte om det är inför säsongen, är det nästa säsong eller säsongen därpå, att förbjuda konstgräs i högsta ligan helt enkelt. Och då har Ajax gått i bräschen för att och de slutade till och med låna ut spelare Ajax till klubbar i holländska ligan som har konstgräs, för det är inte den fotbollen, det är inte fotboll för oss. Och då är det en klubb som också har väldigt många unga spelare just nu som man annars kan tänka sig växer upp på konstgräsplaner liknande. Så. Ja, intressant. Vi ska gå in på matcherna och Hammarby spelade ju lika mot IFK Norrköping. Rättvist var ordet alla pratade om efter den här matchen. Det var alla sa det. Det var väl rättvist. Det var väl rätt. En poäng är väl
helt okej mot Norrköping och en poäng är helt okej mot Hammarby. Och det kanske det var också. Men det var ju framförallt en väldigt rolig match att titta på som utomstående. Det var verkligen en rolig match och rättvist och rättvist. Första kvarten kunde ju Hammarby ha lett med 3-0 egentligen. De har sitt rätt mål efter den fantastiska upprullningen. Kartansson springer offside från när han är helt fri och har hela linjen. Det är ett friläge plus då Tankovic avslut från 5 meter. Där ska det vara mål. Ja, så det kunde stå 3-0 och då hade matchen varit död. Och sen verkligen. Är det sen förändring sen och det börjar fram och tillbaka. Jäkligt rolig match att kolla på. Mm. Ja, fantastiskt kul. Jag håller med. Bayern börjar ju fantastiskt bra. Måste vara irriterande för Norrköping. Får inte röra bollen och så är det... Och så är det 1-0, men det är ändå väldigt starkt av Norrköping att komma in i matchen ändå och få igång sitt passningsspel och även få utdelning på det. Vi har ju sett dem få igång sitt passningsspel utan att skapa målchanser. Nu hade ju Bayern en ganska sargad backlinje i den här matchen, men Norrköping kom ju faktiskt till en hel del avslut och Jordan Larsson är ju i fantastiskt fin form, vilket värmer den. Det är väldigt kul att se honom få den här utvecklingen. Han åkte ju lite in och ut i elva, men fick det aldrig riktigt att stämma och var ju lite grinig. Alltså, det märktes ju, även om han absolut inte gick ut och sa något dumt. Men han var irriterad, men stannade ändå kvar och har liksom knutit näven. Och jag tror alla som följt svensk fotboll en längre tid, man har ju alltid hoppats på Jordan Larsson, i alla fall jag. Ända sedan han föddes på något sätt har man haft koll på honom. Och då är det så kul att han, liksom, när han slog igenom i Helsingborg. Och så en liten svacka då kanske efter Hollands sessionen. Men nu tycker jag ändå att jag tycker han har väldigt mycket kvalitet. Han är så farligt att säga komplett, men han behärskar väldigt mycket saker i spelet. Han är bra i omställningar, han är en bra avslutare, kan avsluta på väldigt många olika sätt och har en bra spelförståelse också. Så att det är jättekul att han levererar och det här var ju en riktigt fin match från hans sida. Ja, och lite som de pratade efteråt i Simor också, att en mognad från hans sida. Nu hade han ju lite show när han tunnlade Odilon eller vem det var. Men annars att det har inte varit lika mycket klacksparkar och finter hela tiden, utan att så här, och vårda bollen, släppa i rätt lägen och så. Och sen, jag tror att jag har sagt tidigare, men han har ju på något sätt axlat Moberg Karlssons roll, som jag vet Jens Gustafsson pratade om när han såldes till Sparta Prag, att det var ju en spelare som dels kunde göra sin gubbe och var lite så där annorlunda jämfört med de här tydliga forwards typerna de hade. Jordan Larsson har ju lite både och nu. Nu är han liksom både striker och den här som kan komma in från kanten och utmana. Så att det har lyckats väldigt bra. Men jag jinxade ju den här lite i början. För jag skrev en tweet om första kvarten. Så tänkte jag så här, men Norrköping, de vinner inte en duell. Och de såg nästan livrädda ut. Mm. Alltså de kunde inte slå en pass. Det var liksom som att det var pyspunken mentalt, då klarade inte av någonting och Hammarby bara körde. Jag tänkte att det här kan bara gå åt ett håll. Men så precis efter jag twittrade det, då kom ju också den här 1-1. Och såg det där. Ja, och då... Sen, det är klassiska målförändra matchbilden. Ja, exakt. Ja, men då fick de ju... Så kände man så här, men herregud, vi är ju på samma nivå som Hammarby. De... Fast å andra sidan måste vi... Om man ska försvara Hammarby i det hela så är det ju, tycker jag, jäkligt starkt att möta topplag som... Så Norrköping med alla de skadebekymren de har, det tycker jag visar att det finns ett djup i den här truppen som imponerar och att de har fått alla spelare att förstå hur de vill spela sin fotboll. Nu är Djurdjic borta som har varit instrumental för dem i det offensiva spelet. En backlinje som är helt nykomponerad som dessutom måste göras om under match. Sandberg flyttar in centralt och löser det väldigt bra. Och liksom de skruvar ju om det, liksom, för de sätter ju in Rogic på plan också och blir ju mer framåtlutade. Jag tycker ändå, trots att de tar så stora risker egentligen defensivt med den offensiva balansen, så tycker jag ändå att de löser det bra. Och mycket vill jag nog tillskriva Jeppe Andersen, som jag håller som kanske en av seriens bästa nu mittfältare, centrala mittfältare, både i kreatörsroll tycker jag han gör väldigt mycket i hans defensiva jobb. Men sen är det ju nästan, kanske överdrivet så, men nej, jag älskar ju spelare som har förmåga att fylla på och komma in i andra vågar. Alltså som Paul Scholes en gång eller Lampard som gjorde det. Han är jävligt bra på att fullfölja med upp i anfallen och jag tycker han gör en fullständigt lysande match. Sen är ju Tankovic
jävligt bra. Alltså det är så Kjartansson verkar ju trivas extremt bra ihop. Vilken han är så överlägsen i straffområdet. Alltså första målet är ju som ruggig klass. Det är klass. Att han får liksom trycker det avslutet. Det är en ganska svår boll och även till 2-2 målet liksom att han släpper den. Han är ju en målsugen spelare, kan lika gärna vrida runt och gå själv på avslut, men vet att Tankovic vill ha den där, så att han är ju helt suverän. Och det är ju, har vi varit inne på här, att när Kjartansson kommer igång, vilket han ändå gjorde ganska snabbt, så är det irriterande att han nu förmodligen försvinner. Ja, nu, det blir svårt att lösa om, men oj vad bra han är. Han är bra, men någonstans är det, du säger det att han på något sätt kan vända själv, men det som imponerar mig någonstans är ju det Tankovic lite grann innan har varit, fått det gula kortet ganska hårt tagen, och men ändå liksom på något sätt bestämmer sig för att nu jävlar ungefär, nu ska jag göra någonting. Och det är ju på något sätt Tankovics mål. Han apropå att fullfölja löpningen, han är väldigt tydlig med att han vill ha tillbaka den där på den ytan. Så att, han gör det riktigt bra. Men vi hade en diskussion igår som hastigast, och jag visste att Jesper då skulle gå igång på det. Och det är det här som jag kan störa mig på. Det är ju att spelare får gula kort och att det alltid är straff eller filmning. Och i min värld så finns det faktiskt en gråzon däremellan. Jag pratade med Glenn Strömberg ganska mycket om det. Att ibland så är det intuitivt. Man har en känsla av att nu kommer jag få en smäll. Och för att skydda sig så kan man liksom hoppa undan eller på något sätt läggas ner för att skydda sig. Men i det här fallet så är det är det Tankovic gör. Men han reser sig upp med en gång. Och då får han det gula kortet. Och där tycker jag att många domare saknar en spelförståelse. Det är, och även tycker jag då, när jag tror det var Lasse Granqvist som kommenterade matchen, pratade också om en filmning. Alltså det är ju skillnad tycker jag på det hela. Men det är ju inte alltid en filmning bara för att man lägger sig ner. Han planerar ju ändå att han ska få en smäll. Ja. Så är känslan. Och då är det ju ändå att han gör ett, här ska jag ha straffhopp. Ja, nej, det är inte det. Det kan ju också vara att man skyddar sig. Alltså, det är på samma sätt som man duckar och man misstänker att man ska få smäll i huvudet. Jag gillar ju det han säger efteråt, för man tror ju att han efteråt skriker efter varför fick jag inte straff. Men han vill ju då säga att jag reste mig upp. Och till viss del kan jag köpa det, men samtidigt, hade han fått straffen där, hade han tackat nej till den då, eller? Absolut inte, men jag menar är att, ja, ta Israel, du får berätta nu, du har ju varit mer sådana situationer. Alltså, det finns ju någonting att man... Jag läser det precis på samma sätt som du och David, att han tror att han ska få en smäll, och instinktivt så planerar han för lite som de är inne på. Och jag uppfattar det ändå så som man berättar efteråt. För Tankovic, när han går ner, han skulle inte reagera på det sättet. Nej. Så jag blir lite så här, fan, får han sitt tredje gula kort nu och kommer missa derbyt? Men han reagerar ju på grund av att han reser upp fort och inte vill vara en filmare. Men det instinkt sitter i ryggraden att han ska få en smäll. Han tror att han ska få en smäll, planera för det och lite skydda sig. Vilket och det är inte alltid, och det är inte alltid planera för att filma till en straff. Nej. Utan det är också, ska man säga. Men det som är stökigt är ju Odilon som är avstängd, Solheim skadad, Fänger skadad, Fällman skadad. Så jag textade ju med Jeppe Jansson igår, det var någon intervju med om Bojanic innan, och då skrev jag liksom, du ser stark ut Jeppe. Och sen när Odilon blev skadad, då sa jag så här, blir det du som kliver in nu på söndag? Liksom, det kan ju bli intressant möte med Gnaget, sa jag, om du kliver in nu. Det kan bli en extra krydda till det här derbyt. Men då sa han faktiskt att Jocke skulle köra. Då skulle ju kunna köra Jocke och Jeppe. AIK, de anfaller en gång per match. Och då kanske Kurt tar den, så att det skulle gå. Kanske. Inte, ja. Men jag måste bara säga, instinktivt var jag lite inne på Jespers spår när det gäller just Tankovic. Men du höll tyst vid tråden. Ja visst, noterar man och tar in. Men sen ju mer jag såg på den där priset, och framförallt när jag hörde Tankovic som uppfattade ärliga förklaring, så köper jag verkligen det, att det var inte meningen att filma. Jag liksom hoppar, ramlar, och han var ju lite inne på det själv. Alltså, att han förstår om folk kallar det för en filmning, men det var inte meningen att på det sättet, utan jag ser det där benet komma, hoppa undan. Sen för övrigt så tycker jag, och jag kan också förstå Bojan Pancic som drar det gula kortet i
snabb sekvens. Man ser där, du hoppar ju undan, det är ingen som rör dig. För jag tycker att han i övrigt, vi kan ofta sitta här och såga domarna. Han var bra igår. Han var väldigt bra tycker jag. Mm. Faktiskt. Det tycker jag är värt att poängtera. Det var ju liksom en svängig match. Den var inte speciellt ful, men det var en svängig match och en match som betydde mycket. Jag menar, Norrköping går upp här och visst har några segrar i ryggen, men segrarna måste börja fyllas på ännu mer. Och det tycker jag man märker. Som fanns i botten, liksom. De blir ju skraja i ledning. Sen, alltså, de har ju en del farliga omställningslägen, ja. Men de faller lite lågt. Det gjorde de ju mot Djurgården också. På Tele2. Och det är väl på ett sätt naturligt, men kanske att man skulle våga hota Bajens skakiga backlinje lite mer då. Man blir lite för låga och då slår ju Bajen till. Sen tycker jag att vi tittar här på startälvorna. Norrköpings wingbacks då. Skrabb hade rätt tufft afton. Alltså det där är... Det måste hända. Som har de har ju gjort nyförvärv inför säsongen och så vidare, och det kanske inte är så där en optimala Norrköping eller ska se ut, men där är det lite svagt. Att reda Torensson tycker jag, det finns mycket. Han har ju till exempel, han har ju varit bra centralt, men för mig är han lite mer den här vänster wingbacken. Och Fransson tycker jag gör en kanonmatch. Han visar, när till exempel när Jeppe Andersen dominerade på mittfältet som han gjorde många stunder. Den som tog tag i det i Norrköping och visade med att vinna duellspel och ta tag i det och driva spelet, det var ju Fransson. Han är en sån ruggig klassspelare. Tycker jag liksom så här, uppvaknande varje gång jag ser Norrköping hur bra Fransson är, ja. Vilken klassgubbe de har där. Men defensivt så har de fortfarande problem, och där jag vet inte, jag har inte riktigt bestämt mig om det är liksom kvaliteten på gubbarna eller om det är något taktiskt och balans och så vidare, men där måste det hända något, för då kan inte fortsätta ta de här kryssen. Kryss borta mot Bayern är ju såklart, det är en av de tuffaste borta matcherna. Alla lag tar alla dagar i veckan. Det tror jag inte, men de måste sluta kryssa, för att det här kryss kan lura mentalt, tycker jag, att så här, det låter bra med ett kryss, men det är många tappade poäng där nu. Ska de vara med i racet så måste de ta många, många tre poängar, för de har redan halkat efter ganska mycket och ligger i mittenskiktet nu. Men någonting som jag tycker blir intressant framöver här, när vi, om vi kollar på Hammarby. Vad händer när Kartason drar då eventuellt, eller som Jeppe, som Jansson är inne på i halvtid, att han är jävligt dyr och vi har svårt att behålla honom. Linus Alenius. Ja, vi pratade om det sist, men jag tycker att de är två spelare ganska olika varandra. Plus att han har sin Hammarby-historik. Första vändan kanonbra, andra vändan. Han var jävligt besviken på situationen och supportrarna blev besvikna. Så jag tror inte att varken Hammarby vill ha tillbaka honom och att han vill gå tillbaka. Jag är väldigt tveksam där. Men ett stort, stort hål efter Kartansson. Med den betydelsen han har för spelet, med den targetrollen och snipen han är inne i boxen. Du tror inte att Djurdjic kan, om man sätter honom som en, alltså att han inte ska röra sig så mycket, därför utan vara den som... Jag trodde det när han kom till Hammarby, men och sen det är svårt att veta hur Bilbon och Pablo och grabbarna vill att han ska agera, men när jag har följt Hammarby så är han, som du är inne på, David, att han rör sig över väldigt, väldigt stora ytor, att han behöver göra det för att vara med i matchen. Men jag tror också att han skulle kunna klara av det. Han tillsagt, du ska vara inne i boxen, du ska hålla det centralt i planen. Då har han en spelartyp som skulle kunna ersätta Kjartansson. Men jag tror inte Djurdjic vill ha den rollen. Jag, apropå striker, så jag tyckte man såg lite grann av gamla Totte Nyman igår också. Vissa sekvenser av matchen. När du och jag satt och pratade i telefon, då fick jag väl jag med satan var snabb. Alltså... Han har ju ett klipp i stegen och de här längre löpningarna, så orkar han liksom hålla i det. Och tar det här jobbet som är väldigt tacksamt för resten av laget. Liksom att hela tiden ligga på rulle, att trycka på, fullfölja i press och vara väldigt lojal i allt det han gör. Så att jag tror ju att de är ju ganska nära att få tillbaka honom i det slaget som de hoppades på, och den Totte som en gång lämnade Norrköping. Om han bara börjar peta in några bollar så tror jag att det där kommer bli en sensation under resten av säsongen. När du säger att Fransson är klassspelare, det där är ju en klassspelare på riktigt, verkligen, tycker jag. Ja, bränner lite för mycket tycker jag bara. Men det blir intressant att se vad som händer med en sån som Kalle Holmberg som får hoppa in här i sommar. Det har ju även varit snack om just Fransson, Tern och grekiska klubbar och lite allt möjligt. Får de behålla de där stjärnorna? Och Kalle Holmberg som har ju faktiskt ett bra målsnitt i Norrköping.
kan inte vara nöjd med att sitta där på bänken och hålla på. Han vill ju såklart ha en startplats. Tern tror jag de kan bli ganska stor sannolikt, tappa till sommaren. Jag tror att det är en annan grej med Fransson faktiskt, där jag tror inte att det är lika uttalat att det finns någonting där, att han ska få gå eller liknande. Fransson kom ju senare in i laget än vad Simon gjorde, och jag tror nog att de ser att ja, men du nämnde Kalle Holmberg till exempel. Det finns en täckning någonstans på Simon Terns position, om än inte lika bra. Mm. En grej som jag funderade på igår, det var ju att trots att Simon Tern inte har sin bästa match så är det ett Norrköping som ändå levererar poäng. Men nyckeln någonstans i min värld, och lite grann förra året när vi satt och tittade på Norrköping, så var det ju deras X-faktor i många matcher var ju Simon Tern. Mm. Det var han som lyckades bryta linjer. Det var han som låg bakom väldigt mycket av det som skedde. Och även var, liksom, om man säger, stark alltså, åt båda hållen för Norrköping. Igår tycker jag inte han var på den nivån som man nästan kan förvänta sig att han ska vara. Sen vet jag inte om det var att han inte var helt nöjd med den rollen eller att han kanske kände sig lite mer begränsad. Han inte kunde liksom... Om man har dem ett steg längre bak, då kan han vara lite mer fri. Alltså, han har Frans som bredvid sig och så kan han... Ja, men de har ju svårt att lösa den här offensiva spetsen på mittfältet. Mm. De har ju börjat med Haksabanovic och där. Det är ju en rätt jobbig situation för dem. Han är ju bara här på lån. Han vill spela. Norrköping vill ju få ut... Det är långt lån också. Det är långt lån visserligen, men han behöver ju spela för att komma igång också. Lite samma som Jordan förra året. In och ut i elvan. Jensen får nog bestämma sig här nu. Ska vi ge den här killen, för vi vet ju att han har kvalitet, då kanske han måste få speltid. Fast finns det inte ett track record från Jens Gustafsson nu, om man ser Jordan Larsson, att han var ganska bra på att bedöma när det var läge för att han skulle få chansen? Ja, men man kan inte vänta ett år med Haksabanovic. Det kan han absolut. Nej, det tror jag inte. West Ham kommer ta tillbaka honom om han inte får spela. De har ju ett kontrakt på att han ska vara här det här året och nästa år. Ja, fast får de intresse från andra klubbar? Alltså Haksabanovic, han är ju redan missnöjd. Han pratade ju det igår efter matchen att ja, det här funkar inte. Eller det funkar, det är ju topp stora rubriker. Ja. Men han är missnöjd att han får för lite speltid. Kanske, men då bör han kolla sig själv i spegeln och se vad han själv uträttade när han fick chansen. Men man får ju ha han fick chansen för försäsongen, han fick chansen de första matcherna. Där har vi problematiken och levererade inte. Lånet. Alltså, vi pratade ju om det, att det finns ju en risk när man... Ja, men vi ser ju Kacaniklic i Hammarby också. Och vi såg på Tankovic med hans startsträcka. Och Jensa sa ju det när han satt här i studion, att... oftast behöver man 9 månader för att få fart på en spelare som har suttit i frysboxen för länge. Och det har man ju tid med om man skriver ett 3- eller 4-årskontrakt. Men har du ett lån på 2 år där en annan klubb kanske kan kalla hem eller finns ett annat intresse, då är det mer problematiskt. Kan de kalla hem? Jag sitter och funderar på det också. Jag har sett sådana avtal. Vissa avtal kan man ju, precis som inne på Jesper, att man kan kalla hem spelare, och vissa avtal är helt stängda. Ja. Så det är möjligt att det är helt stängt här. Men jag vet inte hur det ser ut om West Ham bara kan kalla hem så, men jag vet att han kan köpas loss. Mm. Det pratade de om tidigare, att West Ham har möjlighet att få dem ett bud så kan de släppa honom i sommar. Ligger en klausul på en summa? Ja. Som jag har förstått det. Isak Pettersson. Jättebra. Ja. Vilka den är. Ja, det är ju Assassins. Behöver fakta sig, men en av de bästa. Jag har sagt tidigare att jag håller honom i högsta. Alltså, men Fittman kan vinna matcher. Jag håller Johan Dahlin. Men skitsamma. Ja. Han gör ju några räddningar igår som är helt sanslösa. Ja. Han har inte fått bara ta ett skott där på bröstet och bara nästan alltså, flyger in i målet. Som de sa, det handbollsräddningen var ju verkligen så, så stor som möjligt. Ja. Mäktigt. Där hade han ju varit bäst i världen i handboll. Ja. Alltså, så långt man alltså. Ja, han är lite kortare då. Det hade inte gått att göra mål på honom. Okay. Alltså, så att längden har en faktor alltså? Ja, den har en viss faktor. Den noterade han klart att han var 2 meter lång och så här upp. Då hade ju ingen på Tankovic frispark som går snett över. Där ser man ju att Isak Pettersson, han har inte nått den. Han hade ju, alltså för den är ju strax över. Hade den gått, varit en perfekt sådär i kryss. Det är inte så många som tar sådana av andra sidan. Men, Johan alltså, Dahlin. Ja, exakt. Men det är ju ruggigt bra på Tankovic att han inte lägger sig för tidigt. Det tycker jag många målvakter gör när Tankovic kommer ren där. Ja. Och att han liksom står kvar lite och får upp handen och petar den över ribban. Fast den räddningen är grym tycker jag. Ja. Men det är väl någon senare där som är... Ja, det är den sjukare. Ja, den är galen. Den är helt vild alltså. Helt sanslös. Ja. Vild, det är här ett danskt uttryck, eller hur?
Det kanske är, jag vet inte. Jag har snappat upp det någonstans. I handbollen. Ja. Noterar också att Kurci som har varit bra under våren, nästan, det går inte en match utan att han åker på någon typ av känning och skada. Men han krigar sig igenom. Det är alltid någon, alltså så här, nu rycker det igen här. Och det är, alltså, han är ju gammal liksom, ja, jag förstår han är lika gammal som mig, men han ser ut bara 50. Ja, ja, det är helt, ja. Hur gamla är ni? Vi är födda 86. Så, ja, är han inte så äldre gammal än så? Nej, men han ser ju 32 ja, bast som målvakt. Han är ju, nej, då är det faktiskt Kurci 10 år kvar. Ja. Det är faktiskt inga problem. Nej. Men det är en bra målvakt tycker jag. Ja, det är det. Absolut. Familj själv var det, varför han lämnade AFC och gick till. Ja, hem till Italien. Ja, exakt. Stockholm är som ett. Ja. Sen spelade ju Örebro mot Sirius. En sån här viktig match med två lag som ska överleva allsvenskan och en sån här match som lite så här faller i glömma som är viktig att ha. Och där vinner ju Sirius med 2-0. Och rörigt 1-0 mål där på rygg stänkte de innan. Och 2-0 kom ju på en kontring när Örebro pressade ganska mycket för att få med sig på. Örebro hade ju lägen. Carlos Strandberg hade ett bra läge. Han fick något så här, slå en lobb. Ska vi säga att för att sitta och tittar så var det ju så att Örebro faktiskt spelade med målvakt. Ja, det gjorde de. Ja. Det var ju taskigt. Ja. Våge spelade för båda lagen. Ja, exakt. Ja. Nej, men nu matchen gick ju samtidigt som Bayerns match. Så att, det var ju svårt att ha koll på i 100%. Men man kan ju prata om konsekvenser utav resultat och vad det här ger för Sirius. Jag tror att det har ju varit, vad jag förstår, det har varit samtal i laget, inte kris men alltså snacka ut och att få in mer energi eller hur jobbar vi för varandra, vad gör vi, alltså hur ska vi som lag lösa de här olika uppgifterna vi har framför oss. Och då tror jag att en sån här seger kan ge den här, alltså ett sånt möte får helt plötsligt en jävla effekt. När segrarna kommer. Och det var inte bara inför det här, utan det är ju liksom, de har ju pratat så. Men att de får den här segern mot Örebro som de liksom ligger och tampas med där nere och liksom kommer upp. Jag tror att de har 13 poäng och liknande nu. Och under strecket är 7 poäng ner och liknande. Det är klart att det ger ju någon form av trygghet i det de håller på med. Och en del som börjar liksom kritisera dem lite grann för hur de spelar, att de kanske var lite för naiva eller liksom att de bör försöka hitta ett annat sätt att spela sin fotboll på. Så känns det som att med de här serierna de har tagit nu på slutet att de får effekt på deras samtal internt. Och att liksom, både Henrik och Mirza sett och liksom, deras idé så tror jag ändå att de kan få en jäkla effekt utav det hela då. Och då ska vi veta att viktiga spelare är skadade. Åhman Persson pratade jag med för inte alls så länge sedan och han berättade att det känns betydligt mycket bättre i knät så att han är alldeles strax tillbaka också. Och det, då blir helt en injektion, ytterligare en injektion i det här. Jag kollade på dubbla matcher igår, var en sen kväll där, så jag såg en hel del på Örebro Sirius och min bild av Sirius bild är att de är jäkligt mycket mer tryggare än vad jag sett de tidigare år. Örebro skapar knappt någonting. Jag tror de har ett skott på mål. Sen har de en stor chans som de skjuter utanför. Men det känns som ett tryggt Sirius som lite grann riskminimerar också i speluppbyggnad som vi var inne på senast också. Men också att defensiven sitter. Och när jag kollar statistiken tillbaka på Sirius spel under säsongen. De har släppt in jäkligt mycket mål. Men de har också hållit en hel del nollor. Om det är 4 stycken nu. Så det är antingen högt eller lågt och nu kanske de börjar få tillbaka den här stabiliteten eller det är dit de måste för att lösa ett nytt kontrakt. Och där är Europa en stabil gubbe och man kan komma in och styra upp det ännu mer, kanske centralt på mittfältet. Men en bra bottenmatch för Sirius. Ja, verkligen. Det, och vikten av att ta 3 poäng också. Vi ser ju de där lagen som ligger under strecken. Alltså Falkenberg avser, de vinner ju inget. När de gör bra prestationer, då är det kryss liksom. Medan Sirius, och även Örebro har ju faktiskt tagit 3 imponerande mot Östersund bland annat borta liksom. Och AIK, att de istället för att få de här kryssen så blir det en seger. Och det ger ju en jäkla skjuts. Så att, och arbetsro för Sirius del, för man har ju... Man förväntar sig att de ska vara där nere och man pratar efter den här fina starten och sen då sämre prestationer så pratade man ju om att Sirius, det är ett bottenlag. Men så kommer en 3 och så ser man i tabellen att det är ett litet gap där nere. Och så att, spännande nu när de får möta då Djurgården i nästa match.
Om man kan bygga vidare på det här inför uppehållet och verkligen skapa sig en riktigt bra, summera en riktigt bra vårsäsong. Men när man kollar på laget som Örebro har, vi har ju varit ganska kritiska mot Elfsborg, ja, men den här uppställningen, ja. Så är det ju, om man kollar framåt, Prodell, Strandberg, rätt många lag som skulle vilja ha dem. Bertilsson var det väldigt mycket snack om när han lämnade. Martin Lorentzon vet vi vad han kan och har följt honom, även fast han kanske inte är lika bra slag nu. Brorsson, Granlund. Right. Jag ska ju Almebäck innan han är... Ja, ja, men han är skadad. Ja. Erik Larsson är uttagen i U21-landslaget. Jag känner ju att Axel Kjell bör få ut mer av det här laget än vad han faktiskt får. Och det... Sen vet jag att han sitter bombsäkert på sin stol. Han är med, liksom blivit uppflyttad ännu mer. Det är han som bestämmer det. Ja, han bestämmer alltihopa. Men någon mer kan man kräva än att 0-2 hemma mot Sirius. Och rätt många matcher hur det faktiskt har sett ut. Ja. Och jag blir inte riktigt klok på när man sitter och kollar på dem. Vad vill han? Alltså rätt många lag bör man ju se efter 11 omgångar. Så här vill de ta sig an matcherna. Så här vill de ta sig bakom motståndarnas straffområde. Så. Men det känns inte riktigt som att de 100% tror på det de gör. Eller så är det så att de... Jag vet inte. Det är någonting som inte stämmer i Örebro. De bör prestera bättre med det här. Sen tycker jag, om vi tittar på Sirius igen då. Det finns en del spets där faktiskt med Sam Lundholm och Said. Och jag tror att Sam Lundholm nu, som har varit lite skadproblem i början här, är en nyckelspelare för Sirius. Jag tror att gör han en hel sommar och en höst här, så tror jag absolut att det är en spelare som större klubbar i Allsvenskan tittar på och gärna liksom följer och ser hans utveckling. För att det finns spets där som manat för att spela i någon större än det där. Kim och Tolle har ju sett hur bra han kan vara och nu kanske Djurgården ändrar ett spelsystem här då. Men jag tror inte det är otänkbart att man tittar på honom. Jag tror inte han går till Djurgården. Det tror jag. Tror du det? Ja. Han kommer från nu till sommaren eller? Nej, men det vet jag inte. Men jag tror att han har absolut inga som helst problem att spela för Djurgården. Nej. Jag tänker mer att om man nu ska ta... Han är ju en udda individ också, på gott och ont. Och jag vet att hans pappa var rätt skön som lade ner sig för fotboll för han skulle resa runt jorden. Liksom så det är liksom en sorgfri herre på det sättet. Och han har ju liksom varit i storklubb, han har testat utomlands och nu har han landat in i Sirius. Det är svårt att... Det känns som att han drivs mer utav lust. Det ska vara kul runt omkring. Ja. Det är det viktiga för honom. Så. Så att det är jättekul att spela i. Jag sa det ju redan i fjol. Nej, men alltså, det är svårläst. Och så här, rätt många andra kan man säga så här, ja, om den får chansen i en större klubb så tar hon det. Men Sam är inte riktigt 100% säker. Han var ju ung när han stack iväg och det var dumt att han stack. Det är såklart med facit i hand, men redan då, för han gjorde väldigt mycket fina prestationer i AIK men var ju lite ojämn i dem. Men stack ändå till Holland. AIK ville förlänga, men ja, han blev lockad av att sticka utomlands och där flög det inte. Ja, kanske. Men nu är han kanske mer mogen då att ta det här steg. Jag lyfte ju redan i fjol att Norrköping vore ju ett spännande steg för honom. Lagom steg. Nu kanske man inte spelar... Då kanske han kan gå över till 3-4-3 igen då, Jensa. För här är en gubbe som kan slå sin gubbe. Vilket man eftersträvar när man spelar så. Så att, jag tror absolut att det finns intresse. Och Sirius vill säkert tjäna pengar också. Så att, men han är å andra sidan väldigt viktig som du säger. För att Sirius ska hålla sig borta från sträckan. Ja. Kalmar FF mötte Elfsborg i en grinig match. Som slutade 1-1. Det var ett självmål för Elfsborg. Var det Henriksson som slog in den där dråpligt? Och så kvitterade då via Strand. Och han var lite rubrikernas man igen då. Både för målet och var stökigt mot Djurgården och stökigt här. Och det jag tänker på när jag ser Kalmar FF är ju deras oförmåga att göra mål. Nu gör de ju, får de hjälp här med ett självmål. De har ju massvis med lägen. Vi tittar på den här startelvan, det är inte fysiska, men det finns ju då potentiella poängspelare här. Men de har alltså gjort
10 mål på 11 matcher. Det är bara AFC och Falkenberg som är sämre. Samtidigt släpper de inte in så mycket heller. Men Johan, vad är det som gör... För det har varit så här länge nu, ända sedan Antonssons dagar som har haft problem med att göra mål. De gjorde, säsongen 2016 gjorde de över 40 mål, eller runt 40 mål. Säsongen 2017 under 30. Säsongen 2018 tror jag de gör 30, så det är ett mål per match. Och det säger sig självt att då blir det jävligt svårt att ta tre poängare och liksom vara stabilt lag, eller till och med som är på över halvan. Och under perioder kan man säga att vi har oflyt, vi är lite oförmåga att göra mål, men det kommer lossna, det har man sagt. Jag som följer lokaltidningen Barometern och läser vad de säger där. De menar att så länge vi skapar chanser så är det inga problem. Men det är ett jävligt stort problem, för det har gått så pass lång tid. Ja, verkligen. Och för min del är spelarna i laget är inte tillräckligt skickliga, helt enkelt. Och kvalitet, offensivt, om man säger de som ska göra mål. Diouf har spelat många år nu och har några bra egenskaper i pressspel och arbetskapacitet. Men prata med de som är ute på planen och jobbar med spelarna, utan att nämna några namn. Men Diouf behöver kanske, eller på 10 lägen på träning så gör han 2-3 mål. Jämfört med Antonsson som gjorde 8-9 mål på 10 lägen. Det är sån oerhört kvalitetsskillnad. Sen tror jag någonstans att Nils Fröling som en ung spännande spelare, att han med tiden kan börja leverera. Söderqvist gjorde 10 mål tror jag 2000, precis innan han gick till Hammarby där. Men sen dess har inte han gjort mål heller. Så för min del är det kvaliteten som saknas. Och Kalmar har inte haft den ekonomin att köpa in kvaliteten. Och man hoppades på Ayrton. Man hoppas på LKB som sitter 90 minuter på bänken nu. Ja. Och att han gör det måste vara att han har någon känning. För annars vet inte jag varför han är på bänken. Nej. Så kvaliteten är inte tillräckligt bra på de offensiva spelarna. Mm. Den här matchen däremot så tyckte jag var jävligt kul att se de äldre herrarna när de tände till. Ishizaki hade, jag vet inte vad han hade käkat på vägen ner. Viktor Elm också. Någon dålig jävla sushi som brorsan hade skickat. Han levererade ju aldrig dålig sushi. Nej, men alltså någon som brorsan hade skickat iväg som platsade på restaurangen. Ta den här. Alltså att Ishizaki är kvar på banan. Den är enorm. Men man gillar ju ändå att om man bara hade slagit på, liksom landat in i Sverige, slagit på, man vet ingenting om det. Så man tänkte, första halvleken är ju inte det bästa man har sett. Liksom. En trött match kan man då tycka. Men ändå så lyckas de få igång någon form av väss. Alltså det är helt plötsligt så är folk förbannade. Nori går runt och är alltid arg. Men extra Nori bangar inte heller för en fight. Viktor Elm går och skriker. Rasmus, noterar det från mitten andra halvleken. Han börjar glidtackla och gestikulera och greja. Alltså det glödde om honom. På ett sätt, annars har jag ju springer han runt mest och fyller år på banan. Alltså det tar lite mysigt, hamnar rätt positioner, chippar över någon, lägger någon långboll och så här. Helt plötsligt, pam, in i närkamper. Ishizaki sänker någon. Alltså det var ju, helt plötsligt blev det ju kul att sitta och kolla på den här matchen. Det var ju, wow, äntligen, fan, lite känslor och så vidare. Så att det hatten av för det till att börja med. Sen Elfsborg, jag förstår inte, Chibiki... När han är ute på kant, jag hade nog satt honom centralt. Alltså tycker inte han kommer till sin rätt när han är till vänster i... Nej, han ska vara centralt så mycket som möjligt, tycker jag också. Med sina djupledshot där målen görs runt och kring straffområdet. För det är lite slöseri att ha honom på kanten. Men jag vet inte om han och Tellin har kommit överens om att så ska det vara. Och han har en fri roll såklart, han kan löpa med. Men mycket, mycket mer centralt på banan skulle jag också vilja ha honom. Mm. Men sen var det ju det var ju det, Maxwell kommer in också, det hände ju ingenting runt honom, alltså det är ju jättemärkligt. Någonstans så kan jag känna så här, om man åker, vi var inne på det tar akklimatisering och alltihopa och snart blir det varmt och Kalmar blir bra och så här, då kommer man säkert vakna till liv och så, men någonstans så känns det att åk inte dit och ta in en spelare. Det ska ju vara spetsspelare. Fyraårsavtal tror jag man har signat. Och hittills så känns ju det som... Hur gammal är han? Du... Jag tror han är runt 25 utan att svära på hur gammal han är, men runt där. Mm. Så det är... Så jag kan ju köpa om man tar en som Ofori till exempel. Eller Santin som Kalmar tog där som ung. Ja, men som unga som får liksom nörtra under något år innan de liksom blir fullt ut seniorspelare och sen så skickas... Mm. skickas vidare. Eller en Odilon-värmning. Och så här, vilken tycker du är den bästa brassen som är rätt i Kalmar? Det är alltid kul.
Utan tvekan så är det Fabio Augusto, den bjässen som de hade. Och han startade någonting... Är det för att han var så otrevlig också, eller? Ja, det var. Det finns många sköna stories med honom. Men han banade vägen för det som komma skulle med Kalmas SM-guld 2008. Om man pratade med Henke Rydström som kapten där, att det var de här killarna som kom och hade mössan i handen när man mötte de stora lagen. Men fick de in Fabio, det var runt 2004-2005 där. Och han kom upp till, om det var Råsunda på den tiden, och de stora arenorna. Och liksom, vi ska ju vinna här. Så han fick ju in liksom någon form av vinnarmentalitet. Plus att han var jävligt skicklig spelare i en central roll som både sprang i bägge riktningar. Och dessutom han spelat i brasilianska landslag, så han hade ju en viss status. Ari måste jag nämna också, en fantastisk spelare. Och sen efter sin tröga start som hade i Kalmar på två år nästan, Cesar som räddade kontrakt med att göra ett hattrick mot Hammarby sista omgången, få ett nytt avtal, och därifrån började han blomma. Och har haft en jättefin karriär också. Men med Fabio Augusto... Sålde sen till FCK? Sen, FCK, han är, tror han är FCKs bästa målskytt genom tiderna. Och det är ingen dussin grej som blir det. Det är rätt bra. Det är rätt bra. Mm. Noterar du folkomröstningen i söndags också på Öland? Nej, ja, en eller två kommuner. Apropå barometer. Just det. Var live. Jag har inte läst tidningen. Alltså, så länge jag höll på. Pratade vi, var det liksom två folkomröstningar? Vi hade EU och sen Öland. Ja, samtidigt alltså. Mm. Mäktigt. Ja, jävligt mäktigt. Men vad slutade vi då? Alltså, när jag gick och la mig och höll på och daterat så var det nej att det ska få bli två. Möbelånga och Borgon ska still going strong som två kommuner på Öland. Exakt. Oh, fan. Som jag givetvis. Det är valbaka hela veckan. Jag gillar inte förändringar. Inte klart än. Nej. Nej, det är väl onsdag imorgon. Det var de sista rösterna. Det är de som inte har röstat. Exakt. Ja, härligt. Djurgården tog emot Östersund på Tele2 Arena. Och där det var lite ny omställning då, eller uppställning för Djurgården. Någon slags 3-4-3. Aktigt, där Une Larsson, Danielsson och Berg startade som tre centrala mittbackar. Så Augustin som då som en någon slags wingback och även check där. Och där Djurgården tycker jag tar tag i direkt och har spelartaget är lite sådär som har varit i en del matcher. När de har övertaget och möter ett organiserat försvarat, då är det lite för långsamt. Det går lite för trögt. Men så har ju Jojje Ajdarevic sin bästa match. Och trots att Östersund gör 1-0 på en kontring, så var min känsla när jag såg den här matchen att men det är ingen fara på taket. De kommer montera ner Östersund och det gör de. Och sen har ju Astrid sin bästa insats. Det är det här han är lite värvad för. Ja. Och även Ring blommar ju till med liksom klassavslut och allt möjligt. Så att, tung seger för Djurgården, tredje raka här nu. Och sitter man på tabellen, vi har pratat om tidigare, de förlorar de här viktiga matcherna. Mm. Liksom Hammarby, AIK. Mm. Så ser man tabellen efter 11 år. Två nya tränare, en trupp som innehåller några stjärnor, liksom Berg och Astrid och Boja får man väl säga en stjärna också. I övrigt så där kanske ändå ligger trea, det är bra jobbat. Det tycker jag också, men det är ju inte det som är Djurgårdens problem. Den här typen av matcher är inte det som är Djurgårdens problem för att bli ett topplag. Det känns som att när man möter mittenlag, bottenlag, det borde stå 1-0-5 i Djurgården. De vinner ju alltid de här matcherna. Och jag skulle säga att målet Östersund gör, det var nästan bra för Djurgården. Mm. Östersund stack ju upp lite i början. Ja. Man kände att Djurgården har kontroll, men Östersund stack upp när de gjorde mål. Då slutade de ju med det. Och Djurgården fick sen en liten veckaklocka att men nu får vi nog steppa upp ytterligare. Och de skulle ju kunna göra betydligt fler mål i den här matchen. Så att den här typen av matcher, inga problem för Djurgården. Nu har man ju Sirius, AFC, Kalmar här som väntar såga i schemat. Djurgården kommer vara i toppen här nu. Men det är ju sen när de tuffa matcherna börjar som Djurgården måste visa att det här funkar. Men spännande också med 3-5-2 eller 3-4-2-1 som man också kunde se det som att Ring och Astrid var lite bakom Boja Turay. Det tycker jag funkade väldigt bra. Man får in sina tre fantastiska mittbackar i det systemet. Det kommer bli ännu bättre när Vittru spelar till höger. Han är ju klippt och skuren som wingback och då får man en högerfot där. Så att, och framförallt ett system där Ajdarevic funkar så här bra. Det ska man ju faktiskt, och få de här tre backarna, det ska man ju faktiskt bygga vidare på. Så att, ja, det blir intressant att se när Djurgården återigen får möta de här topplagen igen. Då brukar de ju falla igenom. Då brukar de inte hålla. Så att jag tycker man inte kan...
det var en bra match, men man kan återigen inte dra för stora växlar. De måste slå topplagen för att vara en riktig utmanare, tycker jag. Nej, jag håller med dig. Sen vet jag att Östersund, man tittar på den här startelvan till exempel. Men det är det inte så, sen Östersund har gått upp, det dyker alltid upp en gubbe man aldrig har sett. Nej, det är, alltså, det ploppar all. Vem är det där? Och sen till exempel, en som är, vem är det där, är ju Erik Haugen, mittbacken, 21 år. Det är hans andra match från start. Och jag vet att de pratar om det i Östersund efteråt. Det är liksom inget så här att skylla ifrån sig. Men om man tittar på den här elvan, det är ju något annat än för kanske ett år sedan, två år sedan. Ja. Och det är många spelare här som inte har så många allsvenska matcher innanför bröstet. Sen finns det en del som är mer erfarna, som Sonko Sundberg och Islamovic till exempel. Och sådär. Men det är en del nya, och Tekke ska ju tillbaka nu till Gent och bland annat. Så att, och Tekke tycker jag var faktiskt, han var riktigt bra. Han är duktig. Men var då, lite väl ensam. Så att det är lite så här, det är lite ombyggnad i Östersund och med allt som händer utanför och sådär. Så att det är inte konstigt kanske heller att man förlorar en sån här match. Nej, alltså den backlinjen där Sonko Sundberg då, som är 22 år, blir liksom den erfarna ledaren i den backlinjen. Det är jobbigt när du ska ner till Tele2 mot ett Djurgården i form. Så att, det är kanske inte så konstigt, men man känner ju inte igen Östersund. Nej, och jag har sett dem ett gäng gånger i år, och liksom det är högt och lågt och ganska slärtrycket vissa matcher när de kom till Kalmar. Jag vet inte riktigt vad de höll på med. Jag såg dem mot, jag kommer inte exakt ihåg vilken match det var, och det var Hammarby, och sen var Hammarby jäkligt bra också. Men det är liksom ganska blekt hos Östersund i år, upplevde jag det. Jag tror att man släppte in 10 mål på 3 senaste. Men vad jämför man med? Alltså, när man säger att det är ett blekt Östersund, utifrån vad? Alltså, visst, man kan sitta jämför och prata om... Jämför med Arsenal borta kanske. Jag vet ja, eller hur? Ja, men då är det klart. Det blir allt... Det hänger kvar ändå på något sätt. Ja, men vi kan ju inte göra analysen utifrån det laget som var då. Med den tränaren, med de spelarna, alltihopa. Det här är ett helt nytt lag som de ställer upp med. Men då ska ju laget vara bättre, tycker jag, för att... Men det finns ju en plånbok. De har ju varit ute i Europa. Men så här, det här är ju laget de har. Ja. Man kan ju inte prata om ett lag som är hypotetiskt, som de eventuellt borde ha. Eller ett lag som de hade tidigare. Det här är deras lag nu. Och då har vi konstaterat att de har misslyckats med värvningarna. Och en ny tränare, eller relativt ny tränare in. Jag tror problemet är att alla sitter och hela tiden så fokar det på Arsenal borta, de vann kuppen och alltihopa. Glöm det. Det här är, de håller på med en ny resa, nytt bygge med ny tränare, och då får man ju liksom utvärdera utifrån det här laget och vilka prestationer de gör. Och det där tror jag att de känner av lokalt också. Även om det är något annat än om att spela i till exempel AIK eller Malmö FF och så vidare. Men lokalt tror jag också att många som såg och blev så kära i Östersund och deras sätt att spela när de vann Svenska Cupen och spelade i Europa League och sådär, har ju kvar det och vill ju fortsätta se. Så ser de det här och tänker så här, men det här är ju inte Östersund som jag känner. Så att de känner nog en press från staden också, att det här är inte tillräckligt bra. Men såklart. Jag kan också tycka att de behöver spetsa till det här, för att jag menar, Östersund själva har ju inte en ambition om att ja, men nu framöver ska vi sluta 12, utan de vill ju vara med där uppe, och då måste de ju spetsa till. Och någonstans hoppas på att Morrison skulle kunna få igång någon form av karriär igen. Sen var ju det kanske en jävligt låg procent på att han skulle börja flyga igen, men där hade ju jag som är lite fotbollsromantiker att man kunde se honom börja leva igen. Men det verkar som att han skeppar tillbaka till Lazio. Dels så har de ju skadeproblem helt uppenbart i laget. Sen tror jag faktiskt, när man sitter och bedömer Östersund och det som händer runt omkring, så tror jag man måste ta in i beaktning det som hände med Daniel Kindberg och den, liksom det strulet som är runt klubben. Att visst, det finns pengar. Ja, finns det pengar? Finns det en elitlicens ens om ett tag? Så det är klart att sådana saker spelar in. Att det har inte varit en normal säsong. Det har inte varit en normal resa efter ett gruppspel i Europa League som än vad andra klubbar kanske har. Här är ju stormar snuten in, och det är skriverier och det är Uppdrag granskning och det är allt möjligt runt omkring det hela. Som de får hålla på att svara på frågor om. Så och dessutom det, så... Det är rörigt. Och jag tror att man kan säga vad man vill om Don Kindberg och så vidare. Men det är ju han som har styrt den här klubben. Ja. Och nu vet man ju inte riktigt om han är med i korridoren eller inte. Men
Är det så att han inte är med och styr någonting, så klart att det påverkar Östersund. Det är ju han i mångt och mycket tillsammans med Potter och tränarteamen som var då, som byggde upp det här. Det är ju han som har löst alla de här affärerna. Sen om han har gjort det på fula sätt eller inte. Men utan honom så, det är klart, det blir ju ett jättetapp. Och även om han är kvar och styr, så är det klart att hans auktoritet har ju säkert fått sig en törn genom det här. Det kan jag tänka mig i så fall, att det vill så. Folk som undrar vad som har hänt egentligen, eller vad är det? Och sen så kommer det in folk utifrån som kanske inte har samma koll på vad klubben står för. Jag tänker på Kolket och din polare där, som där hoppas på, Morrison och så. Som liksom, det blir något nytt, Ishewood är ny in och så vidare. Mm. Så att det har de ju bygger en ny resa. Han har ju varit skadedrabbad nu länge, och när han hoppar in, då blir det ju ändå det händer ju någonting då. Då blir ju Djurgården lite så här, men nu kommer in en joker och ställer till med jävelskap. Men det är ju i princip det liksom. Och hans skadehistorik, den är ju lite för jobbig liksom. Men det är ju han som ska vara nyckelspelaren här. Annars. Jag tänker också ganska mycket hur mycket Broa Nori, alltså nu spelar han in i liknande roll då, men hur mycket Broa Nori betyder för deras spel. Både som kaptenen och liksom, men han var ju verkligen en katalysator för det Östersund som var då. Mm. Hur de spelade fotboll såg ganska lätt ut när han gjorde det, men han var ju verkligen scoutad, gör det här. Mm. Och han satte ju väldigt många offensiva spelare i bra lägen. Amin upplever jag är mer av en sidleds spelande karaktär. Det är inte lika många liksom bollar som träs igenom på det sättet som Broa Nori. Där har de ju en grej. Och apropå inlånade spelare, Tecky fick inte den liksom effekten, ska jag väl tänka, som kanske hoppas på. Nej, jag tycker han har sett ganska bra ett år, men sagt ännu större förväntningar fanns det på honom. Det håller jag med om. Och Curtis Edwards som ryktas till Djurgården och även Hammarby. Hans kontrakt går ut i sommar. Satt ju på bänken i hela matchen här. Det är ganska tydligt att han kommer inte spela Östersund i alla fall till hösten. Finns det någon spelare som Djurgården och Hammarby inte går efter gemensamt? Jag tror ju... Alltså det var den där så här Kjartansson. Det var ju som min kompis Erik Wallin sa, att Jeppe Jansson har ju buggat Bosses telefon. Mm. Så att, han vet vilka... Edvard, ja, jag visste det. Jag undrar om inte han hade passat bättre i Hammarby med tanke på att... han är ju ganska mångsidig. Han kan ju spela på nästan alla möjliga positioner. Men med Bayern som har liksom gapet efter junior... Nu har ändå Bayern gjort det bra, och det finns ju en Jeppe Andersson där och... Men kanske att han behövs. Just nu känns det att det är svårt att slå sig in på Djurgårdens centrala mittfält. Ja, faktiskt. Med Walker också som finns med och utmanar. Mm. Ja, det var ju ett Göteborgs derby också. Häcken, IFK Göteborg. Där det var lite intressant inför där. Göteborg då försökte liksom bygga upp en någon slags beef här med att prata om att det är vi som är Göteborgslaget och så här. Så var det samtidigt alla andra som var, vad svaga ni är när ni ska liksom försöka sticka in de här knivarna i Häcken. Och det är så här, vi är Göteborgslaget. Ja. Och Häcken står där, ja, vi vet. Ja. Det är det. Men vi har ju varit bäst senaste tiden. Och Blåvitt lyckas igen. Här nu i sista sekund. Den här gången var det ju lite av ett rån nästan. För att jag tyckte nästan Häcken var det bättre lag. Men det är ju skitsamma när man tar 3 poäng. Ska vi börja med Jassins röda kort? Ja, det kan vi göra. Ta med experten där. Vad säger du? Tycker att det är rött kort när han drar armbågen där i? När han blir dragen i tröjan och allt möjligt? Jag vet inte. Det är svårbedömt tycker jag. Ja. Jag vet inte vad han själv säger efter matchen. Han menar väl på att han försöker slita sig loss. Jag tror att det är linjedomar som tar den, va? Ja. Jag tycker den är hård alltså. Ja. Samtidigt, den ska inte vara där heller. Alltså, den ska ju inte... Han ska inte använda... Han ska inte göra den rörelsen. Nej. Vilket han... det är skitsvårt. Det kanske räcker med ett gult i den situationen. För det blir ju ändå... det är olyckligt att den träffar i käken. Så att den är svår. Ja, så är det. När jag såg det så tänkte jag att den är lite för kraftfull. Det är liksom lite mer tryck i den där än vanlig. Jag springer så här med armarna liksom. Men han gör det också för att han blir fasthållen. Han vill slita sig loss. Så det är liksom en konsekvens av det. Vi fick lite skit för
att man kanske inte tyckte att det var helt solklart rött på Boya Taraj med cykelsparken. Så men det där, bring it det där on. Blir lite whataboutism. Det är två helt olika situationer. Ja, men jag tänkte bara så här, ge dem chansen. Jag tycker inte att det är solklart rött på Yasin. Jag vet vad folk skrev till mig också. Det tycker jag blir liksom så här... Behöver inte vara solklart, eller? Nej, men alltså, jag förstår alltså, grejen att han håller i... Det är liksom, någonstans så är det en del av spelets gång, tycker jag. Mm. Gult köper jag alla dagar i veckan. Men någonstans så... Man såg även på Sebastian Olssons liksom reaktion efteråt när han blev ut... När Yasin blev utvisad, han var ju liksom fram och kramade om honom. Alltså det, mellan dem kändes det till mig att... vad hände här? Så tycker jag Yasin ofta... Jag vet, det var ju när de mötte Djurgården så var det också... Han fick rätt mycket skit från publiken och sådär... Det var något inkast som inte... Och han var så här... Och det kastades in grejer. Då vill domarna liksom pausa. Och han så var lite så här, vi kör. Och efteråt vill inte snacka så mycket här. Efteråt så berömmer han Alakim. Trots att han nog inte köper det röda. Så säger han att det är en av de bästa domarna i allsvenskan. Jag tycker liksom... proffsigt gjort av Yasin. Sen var det lite kul att Abrahamsson går ju fram till Olsson. De har ju lirat tillsammans i ÖIS, tror jag. Och säger så här, du tappade två tänder. Och ligger där på marken. Och han blir avdomnad i käken. Så han känner ju ingenting. Han blir så, vad fan säger så att han blåste honom på det sättet. Fick honom lite skakas. Men Göteborg drog det längsta strået i den här matchen. Så att man blir på Häcken alltså. De så fort det blir en toppmatch. De kollar ju tabellen inför matchen. Ja, Göteborg i toppen, men då torskar vi väl då. Men det är liksom, när ska de ta steget och börja vinna den här typen av matcher? Jag vet att Alm är trött på det. Hela Häcken är trötta på det. Och jag börjar till och med tröttna på det. Ja. Nej, men man vill ju se dem ta någon, liksom, någon tung seger. Och så kommer Göteborg här. Här ska de ju någonstans ryta till. För det är ett bättre lag. Sen har Göteborg gjort det bra i år. Och mycket självförtroende i det laget. Men hemma med fullsatt publik. Mer klass i laget. De ska, och nu får de ju det här röda kortet visserligen. Men de ska vinna den här matchen. Mm. Och så ändå säger att Häcken har ju den här matchen i andra ganska kraftigt. Ja, och trycker på. Sen finns ju en frågetecken kring effektiviteten, alltså sista tredjedelen. Ja. Hur gör de Paulinho såklart? Ja, vad gör de för att skapa de chanser? Paulinho är inte med. Gör en match i stort, tycker inte jag håller den nivån som man kan liksom förvänta sig. Iran Dust match är inte heller där den ska vara på det sättet. Men å andra sidan, nu är det ytterligare ett storlag som Göteborg möter och så säger man så här, hur kommer det sig att de inte kommer upp i nivå? Då är det så här, är det de som är dåliga eller är det Göteborg som får dem att se dåliga ut? Och det är det som jag tror att någonstans vi måste börja liksom lägga analysen på, att det är Göteborg som gör det bra i de här typen av matcher. Och man säger att visst att ett rån, kanske du tror jag uttryckte det där, Göteborg. Ja, tycker jag att Göteborg Häcken är bättre. Ja, fast jag vet inte om det är Göteborg som gör Häcken dåligt, eller snarare ett Häcken som inte... Fast kolla målchanserna, de tydliga målchanserna, så är det Göteborg som har de kraftigaste målchanserna. Och den som för mig i den här matchen sticker ut, Olsson är nästan alltid bra, men jag förstår ju att Göteborg lite grann så här, okej, men vi gör ett sälj på Nygren där, cashar in. Han är inte den som... i det här systemet är det viktigaste. Det är ju Karlsson Lagemyr. Satan vad han är bra. Otrolig form. Eller hur? Otroligt bra. Men Göteborg tar sig an matcher på ett intressant. Jag är inne på lite att de gör Häcken ganska dåliga. De har tydlig matchplan att stå ganska lågt och spela en omställningsfotboll. Vilket de gör jäkligt bra. Ja, de gillar många det. Gånger. Mm. Ja, precis. Och skapar ganska många chanser på det sättet. Absolut. Men Paka, vilken spelare. Ja, otroligt. Apropå Ol, så snackas ju om att MFF rycker honom nu när Windheim... Tänk att han går från frysbox till lagkapten, högerback. Mm. Och nu ska MFF... Men han har ju sagt själv att jag går inte till någon annan allsvensk klubb. Då går jag utomlands i sådana fall. Nej, men dels så tror jag att om MFF överhuvudtaget skulle lägga ett bud på honom, så är det ju så snedläst utav Daniel Andersson runt honom. Och sen så är det, men det finns ju någonting intressant med MFFs position nu. Och den påminner ju väldigt mycket utav den i Bayern München i Tyskland. Alltså det är ju så här, vänta, där är någon... Alltså kan vi köpa sönder det där laget på något sätt? Kan vi förstöra för dem? Ja, men vi tar Olsson i det här läget. Men han kommer ju inte gå. Det är ju en Göteborgs... Alltså han är ju blåvitt på något sätt. Och nu när de säljer Nygren då, vad det verkar för 40-50, då kan de ju också...
säga annars nej. Och han, Olsson som sagt var ju tydlig själv med att jag kommer inte gå till hemmet. Mm. Men man undrar ju deras ekonomi ändå i Göteborg, att den fortfarande är så katastrofal som de säger. De ändå sålde Pontus Dahlgren förra året för väldigt mycket pengar. Och nu då Nygren då bara verkar för ungefär några miljoner mer då än Pontus Dahlgren. Så känns det som att nu efter den säljen så måste de vara på relativt grön kvist. Då kan de inte prata längre om. Sen har vi kapten i historien. Sen har vi Yusuf där som jag tror de kan få rätt mycket pengar för. Ja, absolut. Kanté junior. Och Karlsson Lagomyr också. Ja, absolut. Eller hur? Ja. Han kan ju också. Men det är fina som du säger att Nygren att ta ut honom, ja, men då blir det naturligt att Söder också får spela, vilket ju givetvis de vill. Ja. Att Söder ska in i en elva i IFK Göteborg. Men oj vad han är bra. Ja, han är svinbra. Så de kommer få in ett stort, de kommer inte bli märkbart sämre, tror jag, av att tappa Nygren. Utan det blir ju... Sen är jag bara lite på det, stället. Att Göteborg säljer Nygren för 50 är ju bara liksom tack och bara. Belgien har ju blivit nya Kina här. Och jag vet att Noah till exempel länkade till en artikel på Twitter om just vad som har hänt i belgisk fotboll de senaste åren, långt tillbaka. Att de, med allt från hela samhället och man har, med avregleringen och hur man har sett i fotbollen hur ägare som kanske går in i Apollon och går in här gör någon slags, går runt det här tredjepartsägandet med agentfis, köper spelare. Och att vi någonstans där har sett kanske många svenska spelare som har hamnat i kläm. De kanske inte har gråtit när de har sett bankkontot, men fotbollsmässigt. Mm. Och blir på något sätt en köttbit bara som andra personer gör mycket pengar på. Det behöver automatiskt inte vara så varenda övergång. Och Nygren går ju till en toppklubb här nu. Men jag hoppas bara för hans karriär att det inte blir så att han blir en del i det här lite märkliga... hjulet som snurrar i Belgien som har drabbat väldigt många klubbar med mystiska ägare, mystiska agenter som rör sig runt och gör märkliga deals som gynnar många andra. Och sen förstår jag såklart att Göteborg, det är ju en drömdeal. Det är bara nej, men alltså för Blåvitt, de har ju inget intresse egentligen av att se till så att han får en bra karriär framöver. Det är ju egentligen som AIK när de säljer Alexander Isak själv. Och... Det är ju liksom, de vill få in pengarna. Sen att det sitter en sportchef så här, ja men vi bryr oss om och vi tar ansvar. Bullshit, de vill in sina pengar. I läget nu. Nej, och inte, men det är inte för AIK och Isak heller. Nej, det förstår jag också. Det är för mycket pengar. Vi får in pengar. Och så är det ju. Och en agent, där finns en uppsida också. Mm. Att tjäna ju högre fi och vilka betalar mest, då tjänar jag mest pengar. Och det var det vi var inne på förra veckan lite grann med din brorsa bland annat. Mm. Och hur ser hjälpen ut för familjerna? Det är inte kanske alla familjer som har en fotbollsbakgrund eller ens föräldrar som är intresserade utav fotboll. Vem kan de lita på i det här läget? Och egentligen är det ju väldigt svårt. Klubben säger att de värnar spelaren, men de tänker ju på sin egen långsiktighet. Och agenten säger att de värnar spelaren så länge han eller hon tjänar pengar på dem. Så att det är ju jättejobbigt. Jag tycker inte att han ska lämna Göteborg överhuvudtaget det här året. Kanske efter nästa år. Mm. Det han ska göra är att spela så mycket fotboll som möjligt. Och den här nivån är jättebra för honom. Och med all önskvärd tydlighet så kan man ju konstatera att det går att ta sig hela vägen till landslaget om man spelar kvar hemma i Allsvenskan och även om man är på ålderns höst. Mm. Så det är liksom fortsatt spela fotboll här. Absolut, men det går ju även och man är ju inte utdömd om det blir ett år på bänken nu när man inte får speltid utan han är ju så pass ung och lär sig mycket av det. Jag tycker Isak är ett bra exempel på det, att det går liksom att få fart på det något år senare i och med att det är så tidigt i karriären. Och Berisha är ju också ett bra exempel på det då. Nej, det finns givetvis tvärtom. Nej, men jag menar, man kan inte säga att nej, bara för att det är bra. Haksabanovic kommer hem och lämnar tidigt också och sitter på en bänk nu och har inte spelat fotboll på flera år. Kristoffer Olsson fick inte heller spela så mycket runt om i landet. Fick fart. Alltså, vänder Nygren hem om 2 år, kanske blir så fallet, så exploderar han då. Det är vi har också, för att spinna vidare där, med Melke Hallberg som på tal om agent som placerar spelare, som var en stor talang i allsvenskan, debuterade som 16-åring redan i Kalmar. Och sen såg man någonstans att fan, vi behöver pengar in. Men han började stagnera redan. Men då flyttade ju, om det är Carl Fager och Patrik Mörk som han jobbar med då, till Udinese.
Och efter där, med en av Sveriges största liksom, framtidsnamn där, Bofast U21-landslaget. Vad är han nu? Han är danska andra ligan när de åkte ut med Vejle nyligen. Mm. Så det, är ju, det kan gå på så, Isak / Melke Hallberg. Det är lurigt det där. Mm. Och då är Berisha som alla pratar om. Ja, vad är han idag? Roma, wow, here we come. Jag har ingen aning. Mm. Så, att det, så grejen är det att vid en viss ålder så hävdar jag att det viktiga är att spela fotboll. Mm. Och om din talang är så pass stor så kommer du kanske in längre fram. Absolut. Det är så enkelt är det. Och att spela start den åldern som han är i blåvitt och med på den här resan. Alltså det, mer erfarenhetsmässigt lärdom tror jag inte man kan få. Liksom. Men det tycker jag också är ett kvitto att man är något extra än Berisha. Han åkte ner till någon VM-turnering för 17-åringar och peta in lite kassar. Jag tyckte man såg även i den turneringen att det var inte han som var stjärnan i det laget. Medans Isak och Nygren har ju en sak gemensamt, det är att de slår igenom i två av Sveriges absolut största klubbar med en jäkla press utifrån i ett ganska jobbigt läge. För dels var det för Isak i AIK som hade problem med forwardssidan och i Göteborg som har alla möjliga problem. Så det är ändå någonting som klubbarna vill se. Och det är någonting som talar för dem att de ska orka sig igenom en tuff start på proffskarriären. För det är jag rätt övertygad om att han kommer få. Det blir det ju. Alltså han kommer ju inte starta i någon premiär för Schenk, utan han kommer få det jobbigt och liksom slita sig fram. Men det känns som att han... Men återigen, han har den här erfarenheten. Men vad är uppsidan? Jo, men, om man ska ta det så här. Han kan inte stanna. Det är klart han kan. Nej. Varför? För Göteborg vill bli av med honom. Nej, men det springer om han har kontrakt. Alla säger att han ska gå. Nej, men han har kontrakt. Han avgör själv om han går. Inte så. Och då är frågan, vad är uppsidan för Benjamin Nygren att lämna nu? Det finns ingen i mina ögon. Vi vet ju en historia med Göteborg när de till exempel när spelare som Gustav Engvall har sagt jag vill vara kvar. Mm. Då har de ju, då var en annan sportchef, då hotade de med att du kommer inte få spela någonting mer. Men alltså, de får 50 mila på bordet. De kommer inte hota honom för det. Men de får 50 mila på bordet. Det är inte en chans att de låter honom stanna. Nej, och familjen Nygren, när de får 10 mila i sign-on. Alltså så här, det blir ju liksom, ska du inte gå och skänk... Min bild är att... De presenterar ju sin idé också. Kom hit med de här faciliteterna. Mm. Kolla på hur vi ska utveckla dig. Måla upp en plan. Nej, jag är kvar på kamratgården där det knappt finns pyttepanna i kylen. Alltså, han får ju fantastiska förutsättningar här. Ja. Så man måste också någonstans... Liksom... Så kan det vara den cyniska delen. Ja. Sen vet man inte vad när man hör Poja, vad han säger efteråt. Så han hade chansen redan förra året att gå. Han valde att stanna kvar. Han kommer gå om det känns rätt. Mm. Det är inte så att... det verkar vara en att han är så hungrig på att bara dra, utan han verkar ändå ha skallen på rätt ställe och ha en idé om vad han vill med sin fotboll. Jag är inte säker på att han kommer hoppa på första bästa bara för att kvällstidningarna drar fram att det ska vara klart. Utan det finns någonting annat. Men om jag skulle förråda honom, då är det stanna kvar i blåvitt och fortsätta spela sin fotboll här det här året och nästa år. Det håller jag med. Victor Claesson är ett jättebra exempel på om man ska ta det. Han stannar kvar 2-3 år till extra. Blev verkligen en mogen duktig spelare. Jag tror bara att det är så jäkla svårt. Och sen han tar klivet ut, då bam, då sitter det och då har han en plats. Jag tror att det är otroligt svårt bara. Men jag håller med, jag hade också jätteråden när man står helt neutral utanför, men så sticker någon in en liten krona där på dig. Jo, om du övertalar honom alla, att gå. Alla är inte lika enkla män och, eller så, personer som du och bara tänker på pengar. Nej, men, det är det som talar i slutändan för många fotbollsspelare. Ja. Men inte för Nygren. Nej, han hoppas vi på. För det, han ska vi ha i ett blågult lag sen. Mm. Får jag bara lyfta fram Karl Starfelt? Lite grann också. Jag har väl gjort det i varenda avsnitt. Ja, men i synnerhet de senaste matcherna tycker jag att han har, eller den här säsongen har varit bra, men jag tycker att han har växt för varje match som går nästan. Och det, tidigare tyckte jag att han var inte passiv i sitt försvarsspel på det sättet, men nu tycker jag att han på det sätt som han hanterade Jeremejeff den här matchen, som kanske då är ansett som en av ligans absolut bästa på den positionen, så är ju den Karl Starfelt som vi fick rapporter om för 2 säsonger sedan och som han själv såg när han var i Brommapojkarna i Superettan. Mm. Han är ju där nu liksom med stark och följsam och liksom väldigt rejäl i sitt försvarsarbete. Så att jag tycker att han har en säsongstart som är
imponerande. När han gick till innan han gick till Blåvitt, då var ju liksom den här mystiken. Det var ju paparazzi-fotografer som tog bild på Melbourne när han klev ur från Mats Grens lägenhet. Ja, och så var det så här, är det ett stav? Nej, det är ingenting. Vi bara fika. Liksom. Ja. Efter någon match då BP och Blåvitt hade mötts och så blev han klar. Och så... Men då var det också att Melbourne skulle ta över Blåvitt. Ja, just det. Det var det ju. Det var det ja, det var det ju. Men någonstans, det du nämnde David, att Starfelt, jag tror att kontinuiteten som Göteborg har och har haft i sin backlinje hela den här framgångsperioden på 10-11 matcher. Jag tror den ska inte underskattas. Och de lyfter varandra också där. Och med Erlingmark framför dem som... Ja, och som droppar ner. Det är väloljat i den backlinjen. Eller, och med Erlingmark som droppar ner som någon mittfälts... Och en bra målvakt bakom sig. Verkligen. Viktigt. Har de nästan kört den här backlinjen? Ja, jag har inte riktigt sagt. Något, men, ja. Och dessutom så körde de ju Kalle Sir och Starfelt körde ju gemensamt hela förra året också. Exakt. Ja, det är intressant. Två stockholmare. Två stockholmare, precis. Notera Stockholmspodden. Det är 3-5-2. Malmö FF körde ju över AFC. Kanske inte så konstigt heller med tanke på att AFC har en cupfinal på torsdag. Känns glödhet. Verkligen. Vi ska ju ner dit, du och jag. Verkligen. Och ja, jag vet inte mycket som man ska säga om den här matchen där Malmö också har ju en del problem. Vi ser ju i alla fall i uppställningen att Bonke Innocents ställs upp som mittback här och Rosenberg var avstängd och lite allt möjligt. Fast jag tycker man kan dra några grejer från den här matchen. Dels att Christiansen faktiskt börjar röra på sig ordentligt nu. Ja, han är bra på och efter en, inte en trög start ska jag säga, men man hade ju ja, eller utifrån de krav man har på honom så börjar han verkligen komma upp. Ja, dit, vi har ju ett annat filter på Malmö. Det får ju det får de ju köpa. Så, att vi liksom, ja. Absolut. Och sen att Gische kommer igång och liksom verkligen gör de här målen. Ja. Och det har vi ju sagt hela tiden när han hoppar in. Det här är en klassspelare och nu visande. Men jag ska också säga det att det verkar ju som att en del vill missförstås med flit när det gäller MFF. Och dels så är det väl någon krönika som har skrivit som har fått snurr då utav Laul. Det är någon högprofilerad supporter som sitter och drar fram statistik. Ja, vi säger inte att Malmö är dåliga. Det är inte det som är grejen. Men det är väl klart att man skulle vilja se kanske lite mer tydlighet att Malmö som Sveriges ledande klubb skulle kunna visa vägen på ett bättre sätt. Det säger de ju själv, tycker jag. Och sen så blir det ju roligt också när folk då kanske mejlar och säger du vet inte vad du snackar om, men sen så pratar ju spelarna själva ja, det är roligt att spelarna att de är frustrerade över att de får lacka på spelarna. Ja, att det inte stämmer eller och Ove Rösten säger så här men vi får inte ihop det. Vi har mycket att jobba på. Och det är ju någonting som inte klickar i. Kanske är det så att det är Christiansens liksom, att de väntar på att han ska liksom, komma tillbaka fullt ut till det han var innan. Men sen så är det ju skadeläget. Mm. Det är ju helt sjukt vilka spel de har borta ofta. Ja. Det måste ju in en mittback i sommar, det är ju glasklart. Det skulle ju kommit in en i vinter egentligen. Ja. Det kanske var jättenära, vad vet jag. Det sägs ju att Lustig då har fått ett erbjudande. Kanske som Windheims ersättare, men skulle också funka i som en mittback faktiskt. Eller så åker Sotte bara över sundet. Ja, nej, men det tycker jag att de bör gå för. Vill han bort därifrån, eller? Ja, han har jobbet i Köpenhamn. Men vill han bort? Ja, han verkar... Jag känner honom inte och har inte hört så. Men han var ju ganska tydlig i min intervju att det måste ändras på sig i sommar. Så att, sen om han vill vidare ut i Europa eller om han nöjer sig med att gå tillbaka till Allsvenskan, det vågar jag inte svara på. Men han sa då att allt är av intresse. Han behöver speltid liksom. Allt? Samp är ju inte aktuellt om du tror på en kupp. Det var då därför allt säger du. Okej. Men det hade ju varit en spännande värvning. Men ja, jag tycker även Traustason gör ju på tal om tålamod. Jag var ju rätt besviken på han. Man hade ju bilden kvar av honom från Norrköpingstiden. Jag tycker han är riktigt, riktigt bra i MFF. Många poängspelare. Därför är det inte konstigt att de pulveriserar AFC i en sån här match. De har ju verkligen... Ja, kolla på det mittfältet och anfallet. Alla där är ju toppklass.
matchvinnare med allsvenska mått mätt. Så det är inte konstigt att det blir... Jämför de här älvorna som vi, för er som lyssnar och som vi sitter och tittar på här, det ska ju vara 5-0 där. Ja, men verkligen. Och sen tror jag att alla sen kanske här... visst, mittbackspart i Malmö, det där är ju inte deras ja, men som så här, Molins får chansen, Rosenberg, jag måste ju visa idag. Jag måste göra det. Är därför Malmö ångar på också. De känner ju av den här konkurrensen, spelarna. Att vi måste visa oss här när Europaspel och annat kommer. Roliga matcher här kommer till sommaren. Men är du besviken på Trausasson? Säsong eller? Nej. För det var ju bara en match mot var Kalmar borta eller någonting han när han följde igenom lite grann. Men, eller blev utbytt. Jag kunde inte ihåg vad det var bara från matchen. Jag tycker han har varit grym. Eller hur? Han har ju varit bra hela året. Jag tyckte förra året var han lite... att jag hade högre förväntningar på honom. Jag tycker han har varit svinbra i år. Det är roligt med att alla... Egentligen, om man kollar på det här laget så är ju egentligen alla in och ut, förutom Dalin, Lewicki och Rex, som man nu ska kalla det för. Och Rex tycker jag smyger med lite grann. Man skulle ju kunna argumentera för att okej, Berget kommer värvas tillbaka. Det kommer bli en konkurrenssituation på ytter. Mm. För att Berget spelar till vänster under Åge, om inte jag helt fel. Att det skulle kunna liksom röra på sig lite grann mera. Men Rex verkar vara den kanske första han plitar ner på. Precis, och han hade ju också en rätt trög start tycker jag i Malmö. Men nu har ju verkligen växt fram och hittat den rollen. Lite oväntad roll för hans del, men som han har befäst fint den. Både off och def. Mm. Vi får ju hoppas att Malmö slipper i sitt Europa-kval få straffläggning i... Ja, men precis. Alltså bränt 4 straffar i år. Ja. Eller kanske de har bränt klart. Ja, nu finns det väl ingen straffläge kvar. Ove Rössle drog väl något tyskt skämt om att Andersson slår inga fler straffar och alla tog det blodallvarligt och lite så här tryckt stämning. Han så här, jag skojar lite. Ja. Tysk, det var ingen som fattade det. Liksom. Nej. Men, för man tror inte att Ove skämtar. Det säger en del för jag snackade han klappar något och så. Ja, verkligen. Ja, nej, det gjorde ju... Båda nyper. Antonsson går ner på Möllan och bara dricka bira. Ja. Det är jävla sågning då från Rössle. De möter ju Sundsvall ikväll då. Just i en match som har flyttat på grund av Europaspel, tror jag. De spelar alltså ikväll tisdag då. Och sen är det ju den där cupfinalen på torsdag. Häcken-AFC. Vad tror vi om den då? Häcken är såklart jättestora favoriter. Ja. Men nu är det en sån här toppmatch, viktig match. Ja, jag vet inte hur Häcken ska agera här. Det är en stor match, men ändå AFC långt ner i tabellen, så att de får det jobbigt här. De får titta på tabellen. Ja, precis. Går de ut och spela. Häcken vinner. Alm kommer ta en ytterligare titel. Ja, hoppas att... sen är det klart med det. Ytterligare en titel har han... Ja, han var väl lång cup. Han har en dubbel sedan 2009 också. Okej, som Asia. Det var ju match i fredags också. AIK Sundsvall som slutade 1-1. Där man kan väl säga att båda målen är försvarstabbar lite grann sådär. Och där Linnér stod för en riktig groda. Men det som också är intressant här är ju mittbacken i AIK, Per Karlsson, som blir uttagen i landslaget nu när det är lite mittbackskris i blågult. Säger ni om det? Under väldigt många år när man har dels varit på upptaktsträffar eller pratat med spelare i Allsvenskan, så har de pratat om hur jävla jobbigt det är att möta just Per Karlsson. Hur duktig han är och liksom just att han har ju satt en ära i det här med att inte släppa in mål. Sen att han är relativt iskall på fasta offensivt, så finns det ju en mentalitet att försvara som är beundransvärd. Och inte bara det finns ett sätt att ta hand om sin kropp, att hur noggrann han är runt träning och hur seriös han är med sitt fotbollsspelande, och jag tror inte man har sett honom bättre än vad han faktiskt är nu. Och sen har han fått kritik för att han är dålig passningsläggare. Det tycker jag att det är lite överdrivet. Han är bättre att leverera bollen vad det är. Och så här små detaljer, att han alltid flyttar på bollen när han får den. Så fort han tar emot den så händer någonting. Och han förbereder sig ganska tidigt för någon form av action efter så fort han har fått den. Så att det, i mina ögon så känns det helt naturligt att han är en del av landslaget. Kanske också om man nu pratar om man ska hitta en mittback från Allsvenskan, så tycker jag nog att Rasmus Bengtsson skulle kunna ha varit ett alternativ i landslaget. Men det är väl de två
som jag tycker någonstans står på tur och får chansen. Och sen är det befriande tycker jag att vi har en landslagsledning som inte kollar på vilket år man är född utan går strikt på kvalitet och då går det bra. Exakt, en gyllene årgång. Mm. Samma både åldersgrupp och, som Kochi. Både och ja. Med åldern. Jag tycker att har man två jämnbördiga, då tycker jag man ska titta på Men är aldrig jämnbördig. Ja, men någorlunda. Men jag, i det här fallet så, det blev ju rätt mycket diskussioner att gå på Twitter, för det har ju varit en del bra allsvenska, många bra mittbackar i allsvenskan i år. Vi har ju i Djurgården så många lyfter fram då Ekberg, men det är ju bara att glömma, för han vill ju inte spela i landslaget. Tackat så det, nej. Han tackat nej, så jag förstår inte varför folk lyfter fram honom. Marcus Danielsson har gjort det riktigt bra, tycker jag, i Djurgården i år. Och sen har vi då Rasmus Bengtsson. Men jag tycker det är ganska, det är väldigt enkelt val för Janne. De hade en profil. Snabb och följsam mittback. Det finns ingen i Sverige som är bättre än Per Karlsson på det. Alltså, hade de velat ha en mer spelskicklig på fötterna, positionssäker, ja, men då kanske, men den, det har de ju mycket med Milosevic, Helander, Jansson. De är ganska lika som mittbackar, men här vill de ha en som kan falla och har fokus på defensiven och är blicksnabb, och då tycker jag det är rätt att Per Karlsson. Sen är det ju, visst, nu kommer ju Per Karlsson in för att det är mycket skador och osäkerhet med Granqvist. Ja, ja. Och sådär. Men jag tycker ju också att det är härligt och bra för allsvenskan att det visar sig att dels oavsett ålder, och gör du tillräckligt bra så kan du faktiskt bli uppkallad till landslaget. Det är ju ett signalvärde till allsvenskan. Vi pratade om Benjamin. Svenska utlandsproffs, ja, som varit ute och vänt och som, ja, vänder tillbaka och säger det är så härligt för stämningen och så här. Och nu vet de ju också att så här, för tidigare så var det ju lite så här att man raljerade så här, men spelar man allsvenska får man inte chansen, men går man helt plötsligt står en holländsk klubb på ens CV, men då är man med. Det här visar ju att du kan vända hem, du kan fortfarande ta en landslagsplats. Mm. Tankovic har ju pratats om mycket nu när han har varit så bra. Och Jan Andersson har ju varit och kollat på Hammar. Jag har varit och kollat på många matcher och jag tror han var ganska nära. Jag tycker att Tankovic skulle varit med, och jag tycker att det ska varit på bekostnad av Gustav Svensson. Nu är de helt olika spelartyper, men jag tycker den täckningen finns i Jakob Johansson och Sebastian Larsson i truppen är som där, och Albin finns också där på central på mitten, och då känner jag att Gustav Svensson blir lite överflödig i lite gammal, va? Ja, det vet jag inte om han är, men ja, så kan det vara. Men du, Sundsvall, jag satt och kollade på dem, om man ska kolla. Det som jag tycker är lite roligt med att de spelar, dels är ju Batanero förbannat jävla bra. Det är ju bara konstatera att det där är en Costanero. Ja, Costanero. Nej, men det är sjukt bra spelare. Men trots att de ändå är, bör rimligtvis vara ett lag som kommer till matchen med någon form av hängbjörksmentalitet sett till hur resultaten har varit på slutet, så är de ju sjukt modiga i sättet som de spelar sin fotboll. Ja, trots att AIK kliver upp och liksom ligger alltså extremt högt med sina offensiva spelare, så spelar de ut kort. Mm. Och de är ju trygga i det sätt som de vill spela med alla dessa spanjorer och liksom den här, det är som någon form av kryddblandning med en paella. Ja, en paella är kryddat med lite svenskt och så vidare så. Men jag imponeras ändå utav Joel Cedergren och Herr Petterssons sätt att liksom attackera och ta sig an matcherna. Att de är liksom trogna vid sin filosofi någonstans. Och att de sen då får utdelning till slut. Ett mål som Linnér kastar in. Alltså det är ju så sjukt så det finns inte. Men de är ju bra. De är riktigt jävla bra i den här matchen. Framförallt andra halvlek. Ja, jag tycker att de gör en bra match. Ja, det händer ju inte så mycket i första. Och de tappar ju lite onödiga, lite. AIK vinner ju en del bollar i sitt pressspel. Och man ser att de är lite stukade ändå, Sundsvall. Men att de fortsätter. Väldigt imponerande att de fortsätter. Och så får de ju självförtroende. AIK dör ju helt när Linnér släpper in den här bollen. Och det är ju Giffarna som är närmast att ta 3 poäng i den här matchen. Med tanke på läget får man väl prata om. Det är inte så mycket läge i den här matchen. Men de får ju ett jätteläge. Jag battar ner dem med en boll till Wilson i djup som han ska göra mål på. Men 1-1 känns väl ändå hyfsat rättvist i den här matchen. Och sen vet jag att många kritiserar då och att de inte får tag i matchen, att de inte sätter press. Men pratade med
några Norrköpingsspelare om det gällande när de möter Sundsvall. Det är jäkligt svårt att möta dem för man får inte tag i bollen mot Norrköping. Nej, och mot sen Sundsvall. Är det svårt också de med press med konstgräset får man inte säga. Du kommer inte in i press ordentligt. För att om du kliver på för hårt, ja, då är det bara en viktning åt sidan så är man borta. Och därför får de ju dem den här extra sekunden ungefär på sig att liksom spela vidare bollen. Ja. Det, med det sagt så är det ju ändå ett lag som de är ju trygga i det sätt som de vill spela sin fotboll. Folk visar sig för, folk liksom, de tigger boll, de vill ha boll. Det finns många alternativ. Men just det faktum att på konstgräs går inte att smälla på samma sätt, men däremot en vanlig matta, ja, då hade de nog, då hade de nog gjort lite mer ont runt smalbenen på dem. Ja, absolut. Mm. Ska vi titta på kommande matcher och då har vi ju alltså de andra Sundsvall ikväll tisdag, sen har vi Blåvitt, Örebro, Sirius, Djurgården, Falkenberg, Kalmar, Östersund, Sundsvall, Elfsborg, Häcken, AIK, Hammarby, AFC, Eskilstuna. Och Helsingborg, Malmö! Det är ju, derby. Det är tre derby nästan, va? Det är Norrlands derby, Östersund, Sundsvall. Elfsborg, Häcken. Elfsborg, Häcken är där och nosar. Eskilstuna och Norrköping är där och nosar också. Är det så här derby Västplastico eller? Ja. Ja. Precis. Och så AIK Bayern och Helsingborg Malmö som äntligen får möta varandra. Coast to coast derby mellan Falkenberg och Kalmar också. Oj. Där ja. Nu börjar vi. Ja, alla derby. Ja. Upplandsderby, Djurgården, ja. Sirius. Ja. Sverige derby. Tolle Kim derby. Ja. Ja, ja, men det blir såklart intressant att se hur Hammarby kommer ställa upp i backlinjen framförallt. Ja. Mot AIK, de är knappt att försvara. Men de höll ju på att damma av Degerlund igår när Solen fick känning som inte har spelat på ett bra tag. Jag tror till och med han är på den här lånelistan med Frej och spelar lite grann i Superettan. Men det är frågan om vågar de släppa in honom en sån match? Tveksamt. Rodic, vågar de starta med honom som högerback? Också tveksamt. Så det är huvudbry för Billborn och company. Björklund kanske man kan signa upp en sån snabb övergång. Jag vet inte. Det är bra. Nej. Och Helsingborg som vi inte har pratat om. Dags att börja vinna, säger ja, den matchen, den är tuff. Verkligen. Här då. Derby kanske är, de har ju faktiskt, derby. Är det några matcher som har varit bra i då? Så är det ju Bayern hemma, Djurgården hemma, Norrköping hemma. Tre bra lag, så att, och så allt med den här atmosfären. Det är väl dags att blixtra till nu då. Granen, det kanske fanns hopp om att han skulle komma till en landslagssamling. Då bör han väl spela den här matchen om det ska finnas den möjligheten. Och, ja, han kan nog lyfta sig en sån match, men den blir det är jäkligt tufft. Det är ganska mycket press på Per-Ola Ljung nu med 1-1 mot Falkenberg här. Ja, nu. Det är en miss. Alltså. Ja, och så kommer det här då, oavsett tabelläge så det här är ett klassiskt Skånederby och alltså, men jag tänker en förnedring här. Ja, gå på sommarlov då, det blir jobbigt. Grejen är att, om inte jag helt... Just det här, var det inte att de hade Malmö lite jobbigt med Trelleborg förra året? Jo. Borta derby, sådär. Eller Skånederby. Det var när de var mitt inne i sin... Jo, men jag tänker så här att för Malmö så... Det är ju klart att Helsingborg är ju... De vill inte torska det och det finns en laddning och så här. Men Helsingborg tillbaka i Allsvenskan, det är hemma på Olympia, ombyggt i vacker och alltihopa, det kommer säkert vara strålande sol där nere och så vidare. Det här är ju, om man säger så här, motivationslåklass någonstans. Alltså jag tror ju att de här Helsingborgs, alltså hela Helsingborg kommer vara så taggat så att det är alltså det finns ju någonting i den med att man, jag vet ungefär 2006 tror jag var när AIK skulle möta Djurgården. Djurgården kommer till derbyt som svenska mästare. AIK är lite nyuppflyttade. De anses som underdogs och så. Den matchen vann, det derbyt vann i AIK. Och det är inte egentligen för att AIK hade ett bättre lag om man säger spelare för spelare och alltihopa. Utan det var ju för den extrema jävla fokuset som var på den här matchen. Från hela föreningen, från allt och alla. Liksom. Jag får en känsla av att Helsingborg kan komma dit. Vilket gör att den här matchen blir betydligt svårare för Malmö än vad den hade varit om det varit Helsingborg varit uppe Malmö, i Allsvenskan under några år. Ja. Och Malmö som dessutom då spelar tre matcher på en vecka till skillnad från Helsingborg som bara spelar strulig backlinje då, så att därför. Så är det. Härlig derbyomgång alltså. Ja. Men hörni, det är bara derbyn. Det är bara derbyn rakt av. Det är bara att ta och välja vilken vi tittar på. Vilken? Pratar vi derby nästa den stora den stora derbyomgången alltså. Det är jävligt fascinerande. Ja, det är fint. Omgångens spelare. Mm. Får jag börja? Ja, du får jättegärna börja. Då säger jag Patrik Karlsson Lagemyr. Ja.
Jag får väl säga Jonathan Ring då, i Djurgården som kanske... Det är väldigt många som har, vi har pratat om det, som haft det här året som de inte har levererat, men kommit igång andra säsongen. Och det får man ju säga att han börjar hitta tillbaka till Kalmar-formen då. Mm. Det finns ju kvalitet i honom. Verkligen, hög nivå på honom när han har flytit. Ja, men exakt. Jag får lyfta fram en målvakt, Isak Pettersson. Får jag kasta in ett stödnamn bara, som måste nämnas. Ja. Det är Mollins i Malmö. Mm. Jag tror du skulle säga Marcus Rosenberg avstängd. Ja, just det. Vilket det syntes. Men då har jag tog en för Noah. Ja, men det är bra. Ja. Jag säger väl, ja, då, nu vann ju inte Norrköping, men Jordan Larsson får bli omgångsspelare. För Hamrin kopian. Ja, exakt. Ja, det var snygg. Härligt hörni. Stort tack till Johan också som kom hit igen. Du är alltid välkommen. Får lägga till hans namn snart här. Ja, absolut. Femte namn där. Bara en podcast. Då har vi ett mittfält. Vi tar bort våra namn och skriver. Exakt. Johan Isensson. Ja, härligt hörni. Vi hörs nästa vecka när vi ska snacka derbyomgången. Hörs då. Hej då.